Ja, Ja som sagt, det, fartvinden gör ju att man blir tårögd om inte annat. <laughs> <laughs> fan, det är fan att nu. Oh, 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 oh. Vi behöver upp kakelfart känns det som. Ja, oh, shit alltså. Mm. Ja, det är små saker alltihopa förstås, men ändå. Jo, jo, ändå ja. Ja, ändå ja. <laughs> Ja, jag vet inte vad som... Det är allt ifrån, ja vanlig sexualitet till lite ovan, och den av lite ovanligare slaget och vidare bort till kärnvapenkrig. Det är ju en del alltså. Det <går> måste ja, man ju säga. att de sakerna kan tänkas hänga ihop. jag tänker att det är så. Jävla udda. Så det blir lite allt möjligt idag skulle man kunna säga men det är otroligt vad det sitter ihop där med fan alltså. Och mm. inte ens en svensk är byxad att missa det här nu. Jo då. Nej då. <laughs> <Och> <laughs> nu ska du inte underskatta svenskarnas förmåga. Jo, jag är Jag, jag, säger jag, jag ska vara positiv här. Men jag har ju okay. fått, jag, vi har ju fått på skallen för vi är så negativa och, och så men sett ur ljuset eller sett i ljuset kanske snarare av vad som tilldrar sig nu över hela linjen. Mm. Och de flöden som kommer. Det är nästan nu man kan snacka om det här. Det kommer att slå in en stormvåg eller en tsunami av information över landet. Fångad i en stormvind. Mm, men lite så kanske. Mm. Ja. ja, det är skitkul. Ja det kan man säga. Nu är ju till exempel, ja, de här med, med ja. ja, vi kommer till, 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 till dem, men det, det sitter ju rätt så tajt nu alltså. Det måste man säga. Ja, det här är ett folkbildningsprojekt kära vänner, det vet ni om vid det här laget och ja, det går som det går och det går över hela jorden. och Tro mig när jag säger att det är koordinerat. men mm. mm. Det grundar på amerikansk stingoperation. Det handlar om det amerikanska valet och den amerikanska konstitutionen i grund och botten. Och den storyn är ju rätt gammal visar det sig också. Ryssland har ju till och med besökt det redan 1863 vill jag minnas. Ja, ja. Mm. Det ju till och med business och sålde ja. land så. Ja. Ja, jag vet inte vad man ska säga riktigt. Där. Men man kan säga så här att det är den eh, nionde i tionde, alltså nionde oktober. 2024. Det är mitt i veckan. Det är onsdag och det är dags för ett onsdags. Ja. lördag. Ja precis och det, det drar ihop sig kan man säga och det, det sluter upp mycket folk som har varit, ja, de har tvivlat helt enkelt sådär på både det ena och det andra men ja, nu verkar det, så att, säga, att det går till sig som man säger. Mm. Det gör det ordentligt faktiskt. Verkligheten börjar bli allt mer övertygande. Ja, precis. Det kan man ju säga och vi ska som alltid först tacka för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och ni, eh, ni behöver kanske inte några mer verifikat på att eh, det som sker nu är vad vi har beskrivit skulle komma att ske. Jag tror det är färdigsnackat i den delen. Och som vi har sagt så många gånger, det är viktigt att så att säga korstabulera över tid och rum, alltså. Mm. Det är det. Och. Ja det är utan det är inte mycket alls helt utan... nej, nej, precis. Och ni ska som alltid ha det absolut största av tack för gåvor på Swish och på Patreon. För att ni fördjupar er på KarlRobert.se och för att ni hakar på Telegram-tjänsten. Ja, bögar måste börja prata om sexuellt våld och, och bara den liksom Rubriken i Aftonbladet gör ju att man liksom, i alla fall jag, får vissa idéer om uh, affärer och uh, ja, Per-Erik Samuelsson kanske, Swedbank, Bonnesen. Uh, mm. Det är liksom inte svårt att hitta kopplingarna. Utpressning. Artikel idag, alltså man kan ju undra lite grann över det här med, med hur kommer det här egentligen? Och är det säkert på att de här... Uh, man kan säga på 30-, 40-, 50-talet där som Karl Gerhard var inblandad i så, så kan man väl säga att uh, det försigkom sånt här alltså. Och, men då var det utpressning och då var underrättelsetjänsten med. Att Torsten tin var med. Tänka sig! Men, men kan, underrättelsetjänsten kanske släppte taget om det här. Det tror du inte på själv ens? Nej, det gör jag inte. Nej, det gör du inte. <laughs> <laughs> När jag var ung fanns det en profil i Stockholms gayvärld som alla visste att man inte skulle gå hem med om man ville behålla medvetandet. Han tog väl inga kort den rackaren förstås. Ja, ofta, <laughs> ofta levererade det som ett skämt. Håll i drinken, X här. Och precis som männen i Kalla fakta dokumentären, våldtagen av en annan man, kunde jag inget språk där homosexuella män beskrevs som offer för en våldtäkt. När män på film eller tv våldtogs var det heterosexuella män, ofta i fängelsemiljö och den ultimata förnedringen bestod i att de genom övergrepp gjordes till bögar, till kvinnor. Själva skrattar vi åt att eh, vi blivit påsatta av pojkvänner när vi sov eller vaknat bredvid någon som vi inte ens kunde komma ihåg att vi träffat med blåmärken på märkliga ställen. Det var en del av dekadensen, den värld vi skapat i skymundan av den andra världen där vi var osynliga monster eller överflödiga. Ett pris att betala för att kunna dansa hela natten, dricka och droga och ligga med andra män utan namn, ibland utan ansikte. Jag får för mig att den här Hedberg där i eh, Mannen från Mallorca Grisfesten där. Jag får för mig att han var lite lagd åt det hållet. Det, det verkar lite grann sådär. Fast det kanske var bi då, då tänkte jag. Kanske snarare. Men nog fanns det risk att det var... Hör du inte mig? Det, nu, jo nu hör jag ja. Jag har inte hört det här på ett tag. Ja... Såg alltså, du Hedberg? Jag vet inte riktigt om det. Är polisen? Hedberg, han? ja han är på Säkerhetspolisen. Och bara, va va vaktar arslet åt eh, justitieministern. Och... Bokstavligen Ja, jag vet inte riktigt. Det, det kanske var så också. Det vet man ju inte. Nej, men ja, de kan gunga både lite hit och ditåt och ibland kanske. Mm. Men det verkar gå igen det här på något vis. Alltså. Och kalla... Om det är nu är hållhagsbusiness så ja, då går saker och, mm. och ting igen. Mm. Och, och, det, och det är väl uppenbart då att, att den här Doris Hopp-affären där innehöll minderåriga tjejer också? Och jag vet inte, kanske det innehöll fler saker killar kanske? Inte omöjligt. Nej, det är inte omöjligt. Nej. vi kallar fakta Witter, en grupp queera män, om de övergrepp de varit med om i samband med dejter, gaykryssningar, inom förhållanden och efter festen. Det är är berättelser. Och det är bekanta. Med, och det, det är bekanta. Långt ifrån alla har levt runt i Storström. Övergrepp sker i alla led. Ja, Inramningen är ibland lite mer tveksam. En enkät kommer fram till, att siffra, till en siffra på bi homosexuella män som var med om sexuellt våld. Och man känner kanske att man hade velat veta lite mer om metod och urval. Och Stämmer det som sägs i programmets inledning att Mito aldrig nådde bögvärlden? Det var ju konstigt. Varför gjorde de inte det? Därför att det finns inga tjejer äta. Nej, nej. Ja, det är väl lite grann vad folk pysslar med i sovrummet. Det är deras ensak. Va? Det är det ju. Så länge alla inblandade är med på det så. Så är det ju så Får. liksom. Ja. No. Ja. Det är ju ja. när de inte med på det. Hellre mindre då liksom. Så... Men, men det, det har ju eh, lite skitsmak det här i munnen. kan man ju ja, skratta åt det här i det här sammanhanget. Men... RFSL, naturligtvis. Det är ju vad det är, alltså. Ja. ja. Mm. Det är så. Och Man har gett ut en antologi om sexuellt våld i HBQT-samhället. Det skrevs en bok om Staffan Hildebrandt där han erkände övergrepp på två tonårspojkar på 80-talet. Tänka alltså, det vad förvånande. I USA var det just de, och de anmälde inte honom ens, alltså, I USA var det just de bögar som avslöjades som faktiskt förlorade hela sin karriär. Sin, ja, sin karriär. Brian Singer regisserar inte längre filmer. Kevin Spacey skådespelar inte. Nej, just det. Mm. Mm. Till skillnad från män som eh, Louis och Johnny Depp eller Woody Allen har de ingen Fanclub som backar dem och ingen vill investera i deras återkomst eller ta dem i försvar. Jonas Gardell menar att i dokumentären att det i det finns personer som helst inte vill att vi pratar om sexuellt våld i bögvärlden i rum som inte är våra. Ja, vad konstigt. Det kanske skulle vara jättemärkligt om det blev så. Jag vet inte. jag och detta i sin tur leder till att ingenting blir bättre. Man, men behöver vi en utifrånblick i det här? Behöver vi en inblick i det? Är det inte något som till exempel RFSL, stödmottagningen specialiserade på, som RFSL utbildar dem och skriver om? Det finns goda anledningar att inte alltid vilja blanda in heterovärden i alla diskussioner som rör queera liv. Ja, det vet inte jag om det är så lämpligt. Mm. Om, om, om det pågår eller förövas brott då övergrepp. Mm. Så är ju det en fråga för det allmänna. Eller ska vi ha speciella bögdomstolar också för säkerhets skull? Och lite olika brottsbalk kanske? Ja, man kan väl kasta in lite lagar också. Ja. ja, det vet jag. Ja, inte. nej, nej, men det är vad fan ska man säga? Just. Ja. Minoritetslagstiftningar alltså. Mm. <laughs> Särskilda lagar för lika behandling. behandling. Ja. Sug på den du. Mm. Ja, ja. Jag tänker på hur transpersoner fantiseras in i olika scenarion som sexuella brottslingar. Hur bögar historiskt sett pekats ut som perversa. Det finns en flashback-tråd som heter Vem är homosexchefen som köpte pedofilsex och skyddas av Pride-rörelsen där jag pekas ut som pedofil. Helt utan sammanhang skriver någon mitt namn där. Är det tatuerat på nätet? Alltså? Ja. Jaha. Med detta vill jag inte på något sätt förringa de modiga män som medverkar. Det här är Gardell inte Inte krister. Modiga män som medverkar i Kalla fakta. De här historierna bör berättas och även bögar ser på TV. Men det är just inom bögvärlden och de queera sfärerna som det mer ingående diskussionerna om normer, och om samtycke och gränsgnagning om droger och alkohol och om samkönat sexuellt våld måste ske. Ja, alltså... Vad de som sagt gör i sovrummet kunde jag inte bry mig mindre om. Alltså, men, som sagt, jag tror när det pågår vad som inte är tillåtet i andra sammanhang så ska... Det nog gäller lika för alla, det har jag en känsla av. Det är nog bäst så i långa loppet. ja. Mm. I programmet får vi följa Axel som efter två år åtskild intervjuer med olika ord utredare går mot rättegång. Han har själv lyckats identifiera mannen. Han har ljudinspelningar från våldtäkten och dokumentation av sina skador. Bara att han har det liksom får mig att undra lite grann. Mannen fälls och Axel får frågan om han är glad att han anmälde. Han tänker länge och svarar nej. Han var 25 när det hände, nu är han 28. En våldtäkt i en orättvisa som fortsätter att eka mellan väggarna trots att någon blir straffad. Mm. Ja... Jag vet inte. Det är väl jävligt dramatiskt att man... Ja, Lite tveksamt i det här att inte underrättelsetjänsterna är inblandade i det här. <laughs> lite tveksamt i det här. Ja. ja. Och det blir bara bättre förstår du för det här man kan koppla ihop alltihop när som helst nu tycker jag. Och det visar sig då att en expert och inte vilken expert som helst alltså utan det är Ron Storp. Och, och ja. ja. Det handlar om röven raskar över röven. Iran misstänks än en gång ha utnyttjat det kriminella Foxtrot-nätverket i att sig på israeliska ambassader i Norden. Ja, det är ju ingen hejd alltså. Rubriken är riktigt. Mossad kan försöka komma åt Rava Majid. Man skulle nästan kunna säga, det, det kunde ha skrivit också, så Mossad kan försöka förinta Rava Majid, skulle man kunna säga, så hade det blivit ännu lite spetsigare. Mm. Rava Majid vet mycket väl att han inte har något annat val än att jobba med regimen, säger kriminologen Ardiwan. Korsnud, det kommer en till snart, i, i våras larmade israeliska underrättelsetjänsten Mossad om att, det var, om att det svenska kriminella nätverket Foxtrot och dess ledare Rava Majid åtar sig uppdrag för Irans räkning. Ja, den svenska säkerhetspolisen bekräftade senare uppgifterna om att Iran lejt svenska gängkriminella i syfte att utföra dåd som när en skarpladdad handgranat kastades över stängslet i Israels ambassad i Stockholm i början på året. I förra veckan attackerades israeliska ambassaden i Stockholm och några timmar senare även den i Köpenhamn. Två svenska ungdomar kunde senare häktas i Danmark. Enligt uppgifter till SVT låg foxtrot bakom attackerna och, och ja, vad konstigt. De brukar ju vara ganska, ganska tystlåtna med sådana här grejer inte gå ut i tidningarna med det. Underrättelsetjänsten alltså. Mm. Först de har... deras, deras verksamhet bygger ju väldigt mycket på att de inte <laughs> just de är tysta. Men ja, tiderna förändras. <laughs> ja. Inget överraskningsmoment behövs där i alla fall. Det är säkert. Nej. nej, nej, nej. Och... och... Ja, oh, Och oh, oh, oh Rawa Majid i sin tur, han är naturligtvis tvärsäker på att han har bättre koll på ja, allting än vad underrättelsetjänsterna har. Mm, under, under, Underrättelsetjänstkollektivet och djupa staten kommer alltså inte åt Rava Majid i det här fallet. Jag menar, nu börjar det nästa falla lite på sin egen orimlighet, va? <laughs> Ja, vi får nog fan köra en vecka eller två till. Ja, det får vi höra helt säkert. Ja. ja. Och två handgranater exploderade i närheten av Israels ambassad i Köpenhamn förra veckan. Fredrik Hallström, operativchef vid Säpo, sa under en pressträff i förra veckan att det finns faktorer som pekar på att då det skett på uppdrag av Iran. Alltså. Mm. Ja, vad som är vad i de här sammanhangen nu, det bör man ha klart för sig i grunden. vad Sen utgår man ifrån det. Ja, Så behöver man inte bli så osäker. Ja, Det finns en del som talar för att det ja, skulle kunna vara så. i alla fall. Och delvis utifrån målval och modus operandi. Men det är ett antagande. Terrorforskaren Magnus Rantorp däremot, han är säker som fan. Vi alltså, är inne på samma spår. Alltså. Det, det finns ingen anledning för gängkriminella från de här nätverken att, att åka till Köpenhamn och ge sig på israeliska ambassaden utan att de har fått ett projekt, säger han. Ja, enligt Magnus Ranstorp och Isbolla ofta agerar som Irans proxy för lite större operationer. Men nu kan de inte använda den här gruppen lika mycket i och med allt som händer, säger han. Och han är ju statsvetare och terrorforskare så han vet ju bäst. Mm. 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 Ja. Varför, varför skulle Iran använda svenska kriminella för sig på en ambassad i Danmark? Ja, det har låg tröskel och, och det är lätt att utföra, det är billigt. Och, och effekterna av det är ju enorma. Alltså, ja, ge, den geopolitiska signifikansen på en sån insats är ju toppen. Det, det, får, ja, det här har ju fått till följd att Mossad är intresserad för saken. Det måste ju vara... Det måste ju vara önskvärt för röven och, och räven menar jag. Ja. Eller? Det, ja, det är ju ett jävla liv i media i alla fall. Så mycket kan man så kan man. Kanske inte lika mycket i geopolitiken om man är i media. Ja, i media är det mycket. Ja, precis. <laughs> och att är bara ett i raden av gäng som Iran utnyttjar för att slå mot israeliska mål. Narkotikasmugglare och Hells Angels är andra aktörer som Iran har använt sig av i andra länder. Ja, man skulle väl säga så här. Narkotikasmugglare och, och Hells Angels. Hells angels. angels har smugglat narkotika, men då vet ju det i alla fall det andra som gör. Så är ju Hells Angels något annat. Ja. <laughs> jag vet. Här har Här en korsnodd, nodd. Kriminolog och docens vid Lunds universitet säger att Iran börjar... Eller allt alltmer börjat outsourca sin terrorism, alltså. Ja. Det blir billigare för Iran och gör att de inte riskerar att avslöja sina egna agenter. Nej, nej naturligtvis... Ja, det, det är klart att... ja, nej. Och kontraspionagen här, men vad ja, fan är rätt alltså? Ja. Enligt iranska och svenska medier har Rawa Majid befunnit sig i Iran där han ska ha gripits för omkring ett år sedan. Ardavan Khoshnood har pratat med personer i landet som hävdar att gängledaren fortfarande befinner sig där. Jaha. De, har honom, mm. så, de har gett honom skydd och hjälper honom till viss del med det han behöver samtidigt som han hjälper Iran med attentat mot israeliska mål. Eh, ja. Det här, här är en win-win situation för Rawa Majid. Eh, eftersom han behöver en fristad där han inte behöver vara rädd för att skickas i Sverige och för att själv utsättas för attentat säger Korsnod. korsnod. Ja. Och den här då, korsnoden då. Han är eh, kriminolog, överläkare och docent vid Lunds universitet. Och han var en stor förkämpe för att covid var en stor bluff. Alltså. Nej, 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 som sagt. Mm. Och han tror att det finns en möjlighet att israeliska underrättelsetjänsten Mossad kan försöka döda gängledaren Rava Majid alltså, Majid. Ja, det gäller ju för stora tidningsrubriker på det i så fall. då Ja, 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 definitivt. Det är... ja, ja. En grundbult i ett sådant projekt. Ja, faktiskt. Och, och, och samtidigt sker ett eventuellt samarbete inte på Rawa Majids villkor. Självfallet finns ett mått av hot i det med tanke på att det var Iran som man greps då. Rawa Majid vet mycket väl att han inte har något annat val än att jobba med regimen, fortsätter Ardavan Ja, Så resonerar även Ranstorp. Han är ju verkligen i klona på dem, här. Ja, och det är ett utmärkt sätt att skapa förnekbarhet, alltså plausible deniability, när det gäller inblandning inbland i sådana här dåd. Det är så Iran opererar, har de redan anmält till mm. Han har forskat ja, det fram det. Ja. Och, ja. ja, precis. Om ambassadattackerna fortsätter tror jag, det var en Kursnod att Mossad kan komma att försöka eliminera Brava Majid i Iran alltså. Ja, det kan de göra helt klart. Ja. Alla även kriminella gäng som utgör ett hot mot israeliska intressen kommer att befinna sig i skottlinjen för den israeliska staten. Om svensk polis och säkerhetspolis inte förmår kontrollera Foxtrot är det ingen tvekan om att Israel kommer att bli involverat. Vad är det han säger här nu egentligen? Säger han så här alltså? Om vi fortsätter att uttrycka oss som vi gör i den här artikeln så kommer den israeliska underrättelsetjänsten att mörda Rawa Majid. Eller? Ja, visst. Då, då undrar jag ja, lite stilla, är, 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 är de, känner sig Ranstorp som att han har den, alltså säga, ja, den juridiska befattningen att han, han ska fatta sådana beslut? Det får du fråga honom vet du? Ja, vi har aldrig kommit någon bra överens kan jag säga. Det är så va? Ja, det är det. Det lite. Mm. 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 <laughs> ja, det kan man tycka så oväntat, men ja. ja. Nej, jag vet ja, nu har jag gått igenom den här artikeln här på... Det känns lite som jag vill ha tillbaks de tio minuterna av mitt liv. Ja. Men samtidigt så måste man... Ja, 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 ja. Exponera över det här. Man måste... Det... Det är ett tag sedan nu jag sa det är att nu kommer upp op optiken för dem. Ja, ja. hårt, hårt, hårdvaccinerade tror jag skrev. Fan, vi säger de medievetna istället. Ja, precis alltså. Det är ju så. Och, och svenskan mal på alltså. Eh, rekordhöga ryska förluster ökat markant alltså. Och, och vi undrar ju va, vi, För vi är i alla fall inte helt säkra på att... Och vi följer ryska medier rätt så noga vill jag ju påstå i alla fall på den här sidan. Det gör vi. mm. Och Jag vill påstå att de inte redovisar några sådana här förluster. Och det kan man säga så här, det, det, Om det är så att folk börjar försvinna i den här omfattningen som beskrivs här så eh, ja, då, då kommer civilbefolkningen höra av sig va, som tappar sina anhöriga i den meningen. Så... Ja. Så, så det är någonting som inte stämmer riktigt. Och som sagt Ryssland redovisar inte den här förmedlar. det här är det och då skulle det garanterat vara rörigt på hemmaplan i den frågan. alltså. Rekordmånga ryssar uppgetts, ha dött eller skadats i kriget under september. Taktiken med att skicka fram vågor och soldater befaras fortsätta. Det intensiva trycket ska skapa bilden av, Ryssland, av att Ryssland är på offensiven, enligt en expert. I maj inledde Ryssland en markoffensiv i Tjarku-regionen i nordöstra Ukraina. Fyra månader senare i augusti gick ukrainska styrkor in i den ryska gränsregionen. Ja, Kursk då, genom ett strategiskt genidrag, skulle jag vilja påstå. Mm. <tryckleckle> ja, ja, ja. Ur alla sätt och Det, det här har inneburit två fronter då och en ökad intensitet i striderna. Och Ja, om jag ska passa in en ledtråd i det här så kan man väl säga så här att det lär ju ha funnits en annan legoknäck med, med, med begränsade valmöjligheter. Alltså. Och det kan ha funnits en annan kåkfar med kanske ännu mer begränsade möjligheter till val. Och, och man är så att säga, om man är i, figurerar i terroristsammanhang och organisationer som är terroristklassade enligt Ryssland så har i alla fall Vladimir Putin varit ganska klar i uttrycket. Hur han ser på saken. Ja, när man får fatt på dem, var de vistas någonstans. Så, ja, jag skulle väl kunna tänka mig att det här begreppet kvarstanna på platsen. kommer Det lever liksom upp i den här artikeln. Så där. Under det senaste halvåret har ryska förlusterna ökat markant. I september ska i genomsnitt 1 271 ryssar ha skadats eller dött i kriget. Ja, I genomsnitt, per dag alltså. Mm. Det, det låter ju ganska mycket. Det skriver det brittiska försvarsdepartementets eh, sanningskommission med hänvisning till det ukrainska militären. Eh, det är den högsta tre siffran hittills. Helt plötsligt går det så dåligt för ryssarna ja det är jättekonstigt. Och, och hemma gnälls det ingenting. <laughs> Mm. Nej de är ju vana ja, kunde ju åtminstone där begära... Ja, Man kunde ju åtminstone begära att hormedierna hade sagt någonting i stil med att det kokar i Moskva liksom. Människor blir galna, de anhöriga dör i drivor, alltså bataljonsvis om dagen alltså. I det här. Tiotusentals i månaden. Ja. Det hade ja. nog blivit lite liv av det. Ja. Det var det. Och, och ryska... Men det vi... Mm. Också då att vad fan Ryssland är en hård diktatur vet du. Det är ingen information som sipprar ut där. Nej precis men hela väst. Plus, plus, då, att de, plus, plus då att de invaderar ju alla... ja, Jag tycker det är lite förvånande för jag vet bestämt att det skickas folk eller skick, skickas information eh, från Ryssland till väst här. Det är jag helt säker på faktiskt. <laughs> det är fan jag Ja det kan jag ta gift på helt enkelt. Mm. Ja. Och eh, så det finns ju en informationsrörlighet på horisontalplanet i den meningen att eh, om det kommer ut här så hade det varit ute i Ryssland alltså. Mm. Ja, om man kan säga att om det verkligen hade varit något oväsen hemma, tror du media hade missat att rapportera det? Nej, du vet, det tror jag inte faktiskt. <laughs> jag tror inte heller Nej, nej, nej. nej. Mm. Det där är ju Så. konstigt alltså. Mm. Ja som sagt... Ja taktiken. De säger Å men det finns inget B. Taktiken att skicka fram vågor och soldater befaras fortsätta. Det intensiva trycket ska skapa bilden av att Ryssland är på offensiven enligt en expert. I maj inledde Ryssland en alltså markoffensiv i Charkivregionen i nordöstra Ukraina. Och fyra månader senare i augusti gick ukrainska styrkor in i. Kursk. Ja, det är ju jävligt märkligt det här alltså. Ja, och, och ryska styrkor kommer troligen att fortsätta att försöka tunna ut de ukrainska styrkorna genom att använda massa soldater istället för artilleri, för de har inte så mycket artilleri. Ja, för att mm. överväldiga, den def de för överväldiga defensiva, defensiva positioner och uppnå taktiska framgångar. Ja, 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 visst, det kan man ju säga. Istället för att låta slagfältets drottning mala sådär så skickar man fram fotfolk med eldhandvapen. Mot mm. befästa förband alltså. Okej. Okay. Ja, men man kan ju säga så här att alltså, det, det låter och förfaller mera vara någon form av avrättning man gör där alltså. Ungefär som det här man ju tvingar polisen att ta död på någon sådär va. Ja, suicide by cop alltså. Mm. Mm. Det här är ju nästan så alltså. Det, det, det är nog mer ja, dit skulle jag säga. Ja. Och, och det här kommer man alltså fortsätta med, att ja, överväldiga defensiva positioner och uppnå taktiska framgångar, skriver försvarsdepartementet i en rapport på X. Alltså. Ja. De ryska förlusterna väntas fortsätta snitt snitta över tusen man om dagen, och även under hösten och vintern. Och Johan Norberg, är militäranalytiker och Rysslandsexpert vid Total, eller för FOI då, Total forskningsinstitut. Och han framhåller, det är väl för efternamnet han framhåller, att siffrorna kanske möjligen bör tas med en pass salt. Men konstaterar att det tyder på att kriget har gått in i en ja, intensivare, en mer intensiv fas, det, eller den mest intensiva fasen heter det, när det är superlativ komparation då. Men, men ja, vi kan låta det vara. På. Han heter ju Norberg. Mm. Det kan vara så att man har valt att göra sådana här olika offensiver nu under sommar och tidig höst säger han. Höstdagjämningen eller vad menar han? Liksom. Mm. Ja, samtidigt, mm. samtidigt är det inte det viktigaste hur mycket Ryssland har förlorat utan hur mycket de har kvar och hur länge de kan fortsätta. Ja, säger Johan Orberg då. Ja, det har stora förluster men de har också en förmåga att återskapa förlorad förmåga. Sen är det soldaterna naturligtvis inte lika bra som för ett år sedan eller flera år innan men man lyckas likväl ersätta sina förluster. Frågan är vad det är för jävla typ av förluster eller om de där förlusterna ens existerar. Den ryska taktiken som kallas för köttkvarnen har uppgetts eh, eller upp, ja, har uppgetts vara soldater skickade i våg efter våg mot ukrainska positioner vid frontlinjen. Alltså. Och, och det är som gamla såna här skyttegravskrig då alltså. Mm. Ja, På måndagen skrev den amerikanska tankesmedjan ISW, denna, denna famösa, eller kanske möjligtvis infamösa, jag vet inte. Att Ryssland nyligen avancerat i Charkiv i Donetsk och Zapporica. Johan Oredus betonar att det handlar om mindre operationer att fronten numera bara rör sig några eller någon kilometer hit och dit också. Ja. jag vet inte, det verkar inte som han ska ha någon sån där statligt finansierad tjänst i vad som kommer. Det verkar inte som det i alla fall. Man får väl ha en jävla förklaring till vad han säger och han gör då i alla fall. Om, om så ska det bli fallet. Frågan är inte hur mycket man tar, utan vilket pris man betalar från rysk sida Men, men, men man har också ändå valt att, att man vill ha det här ständiga trycket på Ukraina och framförallt skapa en bild av att Ryssland är på offensiven. Ja. Alltså jag säger det, slag, artilleriet, alltså, slaget så där. Det, det spelar en större roll än vad många tycks förstå, även Johan Norberg. Oh. Jag vet, jag vet eh, en till Johan Norberg och båda två är, är monumentalt intellektuellt havererade skulle jag vilja påstå. För att inte tala om deras eh, karaktärsmässiga dispositioner och moral. Det, det känns ju helt... Det verkar vara... Ja. Faktiskt alltså. Man måste ha ett kal med innan så blir det skit av det där alltså. Mm. Johan, Johannes, ja, upplysning, ljuset. Ja, det duger inte att stå ensamt, alltså. det är bara så. Alltså. Det är sant. Ja. Så är mm. Och... Ja, ja. Syftet är att, att det ska finnas en övergripande uppfattning om att Ryssland har initiativ. Men Johan Norberg ställer sig frågan till hur framgångsrikt taktiken har varit militärt eller är militärt. Det, det är som att man nöter ner väldigt mycket resurser som sen inte kommer tillbaka särskilt fort. Det man återskapar är tillräckligt för att hålla trycket uppe då på Ukraina som också har förluster, men inte tillräckligt för att vara militärt avgörande, säger han. Eh, nej, precis. Det här mm. kan ju till och med vara så att man använder de här lite elakt. Och, eh, Ja, köttkvarnsoffren då. För att uppnå vissa syften. Ja, till, man kan ju vara så att man vill uppnå syften i tid och rum. Kanske annan utveckling som ska hinna i ikapp. Det också, visst. Ja, man kan tänka sig att presidentvalet i USA skulle kunna vara en sån grej. Det kan man ju tänka sig med tanke på hur det ser ut där nu och hur, ja. <laughs> mm. hur utvecklingen har varit i närmare presidentvalet vi kommer. Ja. Försvarsindustrin går på högvarv men hänger ändå inte riktigt med. Dessutom krymper förråden med krigsmaterial från Sovjettiden mer än väntat. Han, hur vet han vad de har förväntar sig? Det, ja, jag jag. Är svårt. Ryssland kan ändå till stor del klara sig på egen hand medan Ukraina är beroende av stöd till väst. Hur illa är det för Ukraina att Ryssland sätter ett sånt intensivt tryck? Det är naturligtvis väldigt illa. Och för det här dödar en massa ukrainare, det var ju bara några stycken kanske men ändå. Det är ju nackdelar att vi inte pratar om deras förlustsiffror, men det gör vi ju inte. Att vi inte förstår vilken pris de betalar, det blir inte lika tydligt. Nej men varför gör vi inte det då tro? Mm. Därför då skulle det komma upp att man fejkade de siffrorna direkt. Precis som man fejkar de här ryska siffrorna man ja, laborerar. Jag tänker sig. Ja. ja det är ja. inte mycket därifrån som inte är fejk. Nej det kan man inte säga faktiskt. Inte det som kommer i alla fall i västliga ja. mediekanaler. Och... Ja. Det här är konstigt förstår du också. Svenska Dagbladet Misstänkt att skicka sina offer en ekolog alltså. Mm. Och det där alltså. Mohammed Al-Fayad. Fayed. Ja, det är ja, Jag har absolut inte läst den där, den var sket lång Ja, men den är lite intressant på det viset att Då det de Al-Fayed hängde ju ihop med prinsessan Diana, Diana och var med till med i olyckan. Och då mm. undrar vi återigen så här att eh, det kan ju inte vara helt omöjligt i alla fall. Att prinsessan Diana inte gillade kungafamiljen. Ja, så. Det är lätt att få det intrycket. Ja, det är lätt att få det intrycket. Ja. Mm. Och en av anledningarna till det kan ju möjligen ha varit då att eh, kungafamiljen i sig, eh, förutom allt annat de har hållit på med då, bedrev eh, så att säga, otukt med mindreåriga skulle man kunna säga i, i några fall i alla fall. Mm. Mm. Hon kanske inte var så jävla road av den delen alltså av familjen så att säga. Mm. Så skulle det kunna vara. Så skulle det kunna vara ja. Mm. Och när hon kom på det så kanske stämningen blev lite sämre med Charles. Det blev den ju helt garanterat om hon kom på det och inte tyckte det var en bra grej. Ja men Fast han, han hade ju, han var ju ändå det. ihop, eller han hade ju ändå den här... Polan... Ja just det på BBC ja. precis ja. Bra. Där. Ja. Just det, Jimmy Saville. Just det. Han skrev ju till och med talen åt prins Charles då på den tiden. Han var ju rådgivare också. Jupp. Men allt det här det hade prinsessan gärna missat. Mm. Nej. Hon kunde inte ens fråga sina livvakter från Secret Service och Eller MI6 och MI5. Ah. Nej, De, visste det... De visste inte heller någonting. <laughs> ah. ja. De hade bommat det där att kronprinsen Han stoppade dicken i ungar om han nu gjorde det. Men i alla fall hans syskon. Något syskon gjorde det i alla fall Ja, mm. ah, jag vet det fan alltså. Det är illa illa. illa. Ja, det där är en äcklig jävla maskburk. Är... Ja. men det, det kommer det också. Och nu visar det sig då, eller det visade sig inte alls, utan det, det, och det har inte heller visat sig, men, men det låter ju nästan som ett eh, underrättelsetjänstupplägg. För inte kan det väl vara så att de här handlingarna från, eller dokumentation på det här som vi just beskrev här, att det kanske finns sån dokumentation och, och vem vet, kanske prinsessan Diana hade genom Personskyddet till exempel. Någon idé om vad hon skulle göra med det här. Ja, och, och det kan ju ha varit så att. Ja, hon har berättat för Mohammed Al-Fayed om det här. för sen i alla fall, det, det, där går en till stackars henne, säger en av de kvinnor som anklagad Mohammed Al-Fayed för övergrepp i brittiska medier, det var så hon och hennes kollegor tänkte när ännu en ung kvinnlig anställd på Harrods skickades till affärsmannens privata kontor på lyxvaruhusets femte våning. Ja, nu påstås det, och ingen filmar naturligtvis heller. Det, det nu såklart. Nu påstås det vara allmänt känt att, ett överg att övergrepp skedde lägger rum. Trots det fick de enligt uppgift fortgå i tiotals år. Ja men bara en sån sak. Det kan man väl nästan säga att det är väl lite grann som Doris hopphärvan. Mm, när Hedberg springer ut och hindrar och levererar koppel till den här damen. Ja, eller Ja, hundkoppel alltså. Mm. Ja. Mm. Nej, det gjorde han inte. För att hon, hon, han fick, hon fick det present av justitieministern. Och så var det, så, så var det eh, kommissarien som såg det där hängande in i hennes sovrum. Ja. Just det, hon hade ingen hund. Nej. <laughs> <laughs> ja, jag vet inte. Mm nu påstås att det var allmänt känt alltså att övergrepp ägde rum. Ja. När bubblan kring andra män med makt som anklagas för övergrepp sprack i samband med mitorörelsen rörelsen och våldtäktsmän som Harvey Weinstein och Jeffrey Epstein dömdes till fängelse påstås affärsmannen Mohammed Al Fayeds övergrepp har fortsatt. Ja, det där är ju lite konstigt faktiskt måste jag ju säga och nu efter en BBC-dokumentär har gått ut med allvarliga anklagelser mot affärsmannen och närmare 200 kvinnor har beskyllt honom för sexuella övergrepp och våldtäkt. Varför tog det så lång tid innan anklagelserna togs på allvar? Bakom kulisserna på här och ska misstänkta övergrepp har pågått som fått brittiska medier att beskriva Mohammed Al-Fayed som ett monster. Ja, vem lyder de under de där? Det löd de här under brittiska medierna? Jag vet inte. En lång period från att Mohammed Al-Fayed tog över varuhuset 85 till han sålde här 2010 enligt medierna. Mm. Ja, Ja, jag vet inte vad man ska säga om det här. Det känns som att det är en underrättelsetjänsthistoria det här rakt igenom. Undra. Ja, det känns. Ja, och, och, och det känns att det är mycket sånt på ingång från diverse ja, olika håll. som kommer att knyta samman via de här jävla ja, ja, han skitmålas big time för att han har någonting att säga om några andra. Mm. Han ska misskrediteras uppenbarligen. för ja, ja, Några rättsliga påföljder lär vi inte se röken av eftersom han är död redan. Mm. Ja. Mm. Ja, och, och Mohammed Al-Fayeds beteende beskrivs nu dessutom som, som allmänt känt. Och, och fotbollsgruppen full där var ordförande mellan 97 och, och 2013 såg enligt uppgift till att kvinnliga spelare inte lämnades ensamma med affärsmannen. Jaha. Mm. Och, och redan 95. Det var så pass välkänt när ingen såg någonting. Mm. Ja, ja, mm. Som sagt, och, och anklagelser om rasism och sexuella övergrepp på Harrods. Men det var väl nazist också då antar jag? Antar jag. Mm. Ja, ja, det antar du nog. Vet, tror jag. Ja. Men, men man ska väl säga så här, man, man, man skulle väl kunna tänka sig att statligt finansierad verksamhet som anklagar folk för att vara nazister och nazist-sympatisörer och förintelseförnekare och antisemiter och vad det är. Som ägnas åt karaktärsmord. Ja. Det måste ju bli, ja, så, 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 en kännbar efterräkning på det här tror jag. Ja det känns lite så faktiskt. Jo, det här dukas nog inte upp till allmänna beskådan för att det inte ska bli någon efterräkning. Ja. Mm. Jag blir liksom, ja, orsaken till mediernas försiktighet upp i svaret Mohammed Al-Fayed. Att han inte drogs för att stämma journalister eller för att sina offer till tystnad. Nu är inte jag riktigt med på att om de, om han stämmer, så, så borde ju det vara tacksamt för de här journalisterna då. Mm. Eftersom Om de nu de... på fötterna. Ja. Mm. Eller hur menar de? Mm. Och Han dog i september 23, 94 år gammal och det är ju inte så länge sedan alltså. Och det kanske är så att det, det är... Ja, det finns en tid för allt helt enkelt. Mm. Ja, och vad ska man säga? Mohammed al fayeds säkerhetschef, den före detta polisen John McNamara beskrivs som en nyckelperson i de här sammanhangen. Då. Och, jag vet inte riktigt vad ska man säga om det här egentligen? Man kan säga att det, det hänger i. Mm, det gör det. Media menar jag liksom. Det vägrar försvinna. Mm, alltså. mm. Mm. Och det antar jag det finns en anledning till. Ja, ja, ja. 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 Mm. Andra anklagelser som riktas mot Mohammed al fayed är kvinnor han tänkte förgripa sig på först skickades till gynekologer som undersökte om de hade könssjukdomar. Det är ju värre än Julian Assange med spruckna kondomen. Ja, det är och inget överraskningsmoment. <laughs> <Bland annat. laughs> oh, ja, och London polisen har nu dragit igång en ny utredning över Mohammed Al-Fayeds misstänkta övergrepp. Ja, det är klart. Mm, det är väl lagom ungefär. Ja, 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 man får ju nästan känslan av att eh, medierna uppfattar befolkningen som alltså, det är bara så det har du väl en viss fog för också. Ja. Men det är ju också en stor del av anledningen till att det kanske förhåller förhållandet på det mm. sättet. Men med det sagt så har fler och fler blir mindre och mindre i beroende. Och sen kommer en artikel från Sundsvalls Tidning som eh, jag glömde lägga in tidningen alltså. Och nu är det återigen dags då att Sundsvalls Tidning sitter liksom mitt i den geopolitiska turbulensen. Återigen alltså. Och I Norrland har vi Indien och det ska nog bli ett Hadda det, skulle jag säga. Hemligare kan det inte bli, början av den här artikeln. Sundsvalls tidning kan nu avslöja ett antal frågor som svenska staten vill ha svar på innan Kina etableringen i Torsbordet kan godkännas. Jag är inte orolig, säger PTLs Europachef Johan. Johan också alltså. Mm. Säkerhetsgranskningen av PTL kan bli avgörande för om det blir någon etablering eller inte. Ja, men Sundsvalls försök att berätta mer möts av hemligstämplade svarta papper. Och ja, Jag vet inte vad man ska säga egentligen. Det är ju rätt så stort det här kan man väl säga. Och, och Summan av kardemumman kan man väl säga i det här fallet. För det sitter ju ihop det här med Northvolt också. Men frågan är vad de ska göra. Att det ska hitlokaliseras industrikapacitet är helt säkert. Att den ska förläggas till Sundsvall det är helt säkert. Att det ska komma kineser hit det är också helt säkert. Mm. Men vi läser igenom det här, för det kommer några sådana här klockrena passager, skulle jag vilja påstå. Och och säkerhetsgranskningen av det Shanghai-orienterade bolaget är inne på sin fjärde månad och senast i december kommer att, det avgörande beskedet tänkas efter valet. Ja. Kan tillverkningen i Torsboda som i kringeffekter kan lägga grunden till uppåt 8000 nya, ar nya arbetstillfällen i vår arbetsmarknadsregion tillåtas eller inte? Det är alltså en fråga där Sundsvalls befolkning ska engagera sig. Och, och då kan man säga så här då, då ser det ut som att det inte ska gå så där jättemycket bättre för SCA just nu i alla fall. Mm. De ska säkert vara lite rädda för jobben nu skulle jag vilja säga och jävligt gärna eh, få fler jobb. Mm. Skulle jag vilja påstå. Mängder av frågetecken ska redas ut och, och det är därför som SCA har möte med kineser. Just det, ja. hur var det där med Midlanda också, flygplatsen där, Som stängde igen. Men nu hade de en underleverantör. Men den kan ju liksom så att säga gå full hela tiden. Det är ju ingenting som bekymrar någon annan. Och sen var det den där vinden ja. Just det. Ja. Just det. Och så var man strategisk partner Kina med Ryssland. Ja visst jag så ja. Mm. Så var det ju. Ja det verkar ju som det ligger på lut något där. Mm. Och eftersom vi, med, eftersom vi är med i Nato så måste ju så att säga... Ja, tror du det kan vara därför man har gjort så att man har eh, gjort då kustartilleridelen då, eller marindelen av försvaret och, och utsträckt Stockholm till att gå till Härnösand? Skulle det kunna vara. Ja, men det skulle det kunna vara, ja. Precis. Mm. Och... Eh, Ja, mängder av frågetecken ska redas ut. Det viktigaste frågan är om den planerade fabriken strider mot svenska säkerhetsintressen eller inte. Det är ett arbete som pågår under stort hysch-hysch. Sundsvalls Tidning har av mängder av hemligstämplade papper. Kan du berätta om några av de överväganden om PTL och sina samarbete som döljer sig bakom de svarta dokumenten? Bland annat vill Inspektionen för strategiska produkter Ja, ISP alltså, veta hur ofta PTL har varit på besök i Sundsvallsregionen, vilka forskare bolaget haft kontakt med och vad som skulle hända om etableringen inte blev av. Vi koordinerar med olika lokala partners för att kunna starta bygget omedelbart. I våras invigde PTLs, PTLs Johan och Suki Wang, sitt kontor i gamla terminalbyggnaden på Midlanda. Jaha, det var ju konstigt kanske. Eller var det inte det? Då stod det tomt men nu har verksamheten kommit igång förstår du. Ja, ja jag, jag vet inte det. om det är kineser som ska flyga dit kanske. Ja, det vet ju inte jag men ja, det skulle ju kunna vara så att de kommer dit med flyg. dit. Eller de kanske går över Ryssland, jag vet inte. Eller nej. <laughs> De, ja. sedan, ja, till saken hör att verksamheten redan <laughs> finns på plats. Det lyser i fönstren på bolagets kontor där PTL enligt P4 Norrland börjat förbereda för fabriksbygget. Samtalen med tänkta underleverantörer är igång säger Europachefen Johan till eh, Sundsvalls Tidning. Vi koordinerar med olika lokala parter för att kunna starta bygget omedelbart efter att tillståndsprocessen är klara. Inte desto mindre har bolaget påbörjat sina förberedelser i detta nu, begär alltså Inspektionen för strategiska produkter, ISP, in mer fakta eh, från och om jätteinvesteringen och yttrande från en rad myndigheter. Och det här ska fattas beslut om senast i, i december som sagt. Och, ja, eh, det är maskat det här och Inspektionen för strategiska produkter skickar oss 30 svarta sidor och Säkerhetspolisens jurister vill inte ens svara på frågan om hur det har yttrat sig eller inte. Nej. Det omfattas av sekretess, skriver de till Sundsvalls Tidning. Vad kan det bero på, tror du? Har inte den blekaste aning. Vet du, om man skulle rensa Sundsvall så går ju inte det. Nej, <laughs> <laughs> Det blir ju inget kvar då, menar du, eller Nej, just det, precis. Mm. Mm. Hur ska man göra då, då tror du? Man får nog späda ut det lite först tror jag. Ja, ta lite lite på pur. Man får nog bygga ut och växla upp sundsfall och vips så kommer vi på. Just det, jag hade den här påfarten västerut ja. Eller E14 mot Trondheim ja. Men den var mm. väl viktig var den inte det? Ja, det verkar och det så. Och vägnätet var väl nödvändigt att förstärka om jag inte missförstod det helt. Ja, Nato och tycklar i alla fall, de ja. var inne på den linjen. Ja. Och, och nu vill inte på något vis då ja, Säkerhetspolisen svara på frågan om de har yttrat sig. Ja, är, är inte de med i det där? Borde de ja. Man kan ju tycka det kanske. Mm. Ja men nu ska ha dem alltså. Ja precis, alltså, det här är ju konstigt. Och, eh, ja Pernilla Berg säger så om du frågar mig så upplever jag en del frågor som rätt märkliga. Och, ja, Timrå kommun och Försvarsmakten har inte eh, svarat alls medan Sundsvalls kommun är förhållandevis transparent. Känsliga uppgifter om säkerhetsskydd hemlighålls från kommunens sida. Resten inte inklusive ISBs frågor till kommunen görs offentliga. Ja. Det är det någonting lurt här alltså? Och Det ska ju ligga en stor fabrik där i Timrå också, konstigt. Och den är på något vis kinakontrollerad men den kommer alldeles efter det här. Om du ja. frågar mig så upplever jag det här som konstigt, alltså att ISP ska göra säkerhetsgranskning av etableringen men det är uppenbart att de inte riktigt vet hur de ska gå tillväga, drar då Pernilla Bergen slut. De ställer för många frågor, de famlar, famlar, säger hon då, processledare vid kommunstyrelsekontoret. Det spär bara på bilden av Sverige som ett byråkratiskt land, säger hon också då. Och det är ju konstigt. Är det då, Kan det vara Stockholmsbyråkrati, om man kanske menar då? Mm. Det kan det ju vara. Och det kanske är så att de får välja mellan jobb och, och inga jobb. Kanske ja. det. Mm. Ja, de får välja mellan fler jobb och inga jobb helt enkelt. Mm. Och hon undrar vad frågor som rör skolor och utbildning har med säkerhetsfrågor att göra. Ja, vad kan det bero på? Och Räknar man kanske med att det här ska växa då? Man är tvungen att växa Sundsvall. Mm. För att få bort den här kärnan. Mm. Yes. Det tror jag är en rätt så trolig grej. Ja. Ja, är alltså, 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 så, vel... så, så, hur, hur annars? Ja, ja, precis. Vi går inte att ta bort all korruption för då blir det ingenting kvar av Sundsvall. Nej, det blir ju annars så. Ja. Ja, konstigt. Och... och ja, vi, vi, vi tar... Hon undrar vad det här rör skolor och utbildning. Ja, det kan man ju fråga som om den ska växa, stan, och inte längre vara ett Indien. Hur kan det bli då? Ja, och vi tar frågan vidare till Katarina Rönnholm vid ISB. Hon vill inte svara på några detaljfrågor om deras granskning av den här. Tänk att det ska vara så konstigt. I prövningen vägs säkerhets och sårbarhetsfrågor in men även handelspolitik och geopolitik. Geopol men det kan ju bli fina fisken det här med, med lite förvaltningsassistans till Sverige fr från USA. Och sen Kina, också, Kina och Ryssland här. Och, ja. Det kan det men det behöver inte bli det men det hänger jävligt mycket på befolkningen. Så, så. Ja. ja. Men det verkar ju finnas idéer som är för folkets goda ja. för folkets. och Hon vill inte svara på detaljfrågor och prövningen vägs både säkerhets och sårbarhetsfrågor in. Och, men även handelspolitik och geopolitik. Det, det verkar ju som att det har lite bäring på vad vi snackar om. Här. Ja, och då vill och vill? Hon kanske inte får. Alltså. Hennes jobb kanske hänger på det. Ja, ja. kanske det. <laughs> kanske det. Ja. ja, jag vet ju inte. Berg är också irriterad över att granskningen dragit ut på tiden. Tre månader som förlängs till sex månader eftersom ISP enligt henne begärde in myndigheterna svar mitt under semesterperioden. Det är olyckligt. Det är bra att den här investeringen granskas så att vi alla kan känna oss trygga i det beslut man landar i. Men det är inte särskilt respektfullt att hantera en stor investering inom grön teknik på det sättet. Ja... Hon verkar lite efterbliven trots allt. Ja. Mm. Eller, eller det är del, ganska tvunget att det blir så om man inte, ja. får, om man inte får lov. Och så, här, så Ja, då kan man väl ändå använda argument som andra parten ja. kommer köpa. Mm. Mm. Ja. De, de får lite skam alltså, för de har använt så viktiga grejer, frågor som grön. Ja gröna revolutioner och annat där jag på grönteknik grön teknik i alla fall. Vilka säkerhetskänsliga verksamheter finns inom Sundsvalls kommun undrar man då? Och, och man kan väl säga så här om vi säger att vi fortfarande ska ha kruttillverkning då måste man ha cellulosa tillverkning också. Mm. Och då, då är det nog som det är alltså. Mm, med pappersmassan. Mm. Hur kommer en planerad anläggning efter driftsättningen kunna påverka den lokala energiförsörjningen? Ja, Älvarna känns ju inte så aktuella så det får ju bli något annat då. då. Mm. Mm. De är ju rätt utbyggda. Den mest utbyggda är då naturligtvis Ljungan. Ja, ja. Eh, vad känner ni till om PTLs kontakter eller kontaktförsök med lärosäten och eller forsknings och innovationsaktörer i er kommun? Ja, konstigt. På vilka sätt ser ni att er kommuns risk och sårbarhetsanalys påverkas av PTLs kommande etablering i Torsboda Industrial Park? På vilka sätt ser ni att risk och sårbarhetsanalyser för andra privata eller offentliga aktörer som är verksamma i er kommun påverkas av PTLs etablering i Torsboda Industrial Park? Hur förbereder sig kommunen för etableringen? Och kommunen har alltså svar på en lång rad frågor. Mm. Det är lite speciellt ändå alltså. Mm. Mm. Vilka investeringar har gjorts i kommunen i exempelvis, men inte uteslutande, skola, vård och omsorg, infrastruktur, utbildning etc. mot bakgrund av investeringen? Man kan ju säga att efter man har svarat på alla de här frågorna så har man gjort det skriftligen helt enkelt. Mm. Mm. Så då finns det väl dokumenterat. Ja, ja men lite grann så. Alltså. Det, det, det är lite mm. konstigt alltså. Vilka investeringar planeras att göras i kommuner, regioner, i, exempelvis men inte uteslutande skola, vård, omsorg, infrastruktur, utbildning etc. mot bakgrund av investeringen? Jag vet inte. Det, det, det låter ganska som allomfattande helt enkelt. Skulle jag vilja påstå. Mm. Och de kan väl inte ljuga för den här ISPn då? Det går ju inte. Nej det blir ju inte något bra. Nej det blir det ju inte om ja. man gör det. Så det. Ja. Kan de kanske men. Ja vilka ytterligare skatteintäkter beräknar kommunen att etableringen kan komma att ge? eller inbringa på kort sikt och lång sikt? och Finns det beräkningar över ett scenario med kontra ett scenario utan etableringen? Hur många arbetstillfällen utöver de aviserade 1900 beräknar kommunen att etableringen kan generera? Vilka typer av yrken? Eh, ja. Och, och hemliga möten med Bodil på Södra berget. Och, eh, jag skulle säga att det här är rätt så planerat. Det? <laughs> det är... Ja, Ja. Man kan säga om det inte är det så när man var fan. Ja men då lägger jag ner allting. <laughs> ja. Vilka ytterligare tillväxtfrämjande effekter beräknar att etableringen kan medföra? Ja, här kan man ju säga så här att här kommer ju Sundsvalls kommun och eh, ganska så säkert känna ett behov av eh, människor som åtminstone har organiserat personalen i en glasskiosk. En egen glasskiosk. Så, mm. För det kan man säga så här. Kommunledningen i Sundsvall finns det inte sådär. Ja, det naturliga ledarskapets högborg är inte där om vi säger så. Nej. Det finns inte så många glasfabrikörer där helt enkelt. Nej, till exempel. Mm. Ja, och investeringarna tidigare beskrivs som en ankarinvestering för ytterligare satsningar i närområdet. Vilka effekter förväntar ni er att utevaro av åsyftade investeringen skulle ha på andra investeringar i området? Ja. Som sagt, eh, mm. ja, det är ju lite, så här, lite halvspeciellt just nu. Och allt behöver grafit, men Kina hindrar export till Sverige. Det är samma Kina som är ovan, PTL. Alltså. Och samtidigt vill det här kinesiska företaget PTL ha tillstånd i Sverige för att bygga en graf grafitfabrik i Timrå. Mm. I Kina så är EUs tuppfäktning om batterier vid elbilar. Eh, till elbilar spelar en nyckelroll. Och frågan om det verkligen är det, för det där med elbilar verkar ju gå lite sådär. Alltså. <laughs> mm. Mm. Ja. Det hela börjar 2020. och då slutar Kina att godkänna licenser för export av syntetisk konstgjord grafit till Sverige. Det sker utan uttryckligt beslut eller några ytterligare förklaringar, skriver EU-kommissionen på sin hemsida och fortsätter. Som ett resultat kan svenska importörer inte längre köpa syntetisk grafit från Kina för sin tillverkningsprocess. Det är intressant att Kina infört den här typen av restriktioner just mot Sverige och ännu mer intressant är det att Kina inte har gett någon explicit förklaring till det. Är det Konstigt att man inte har gjort det. Kan det bero på att ett fåtal, den senaste tidens tråkigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter? Kan det ha med saken att göra? tror du? Ja, ska Det skulle det kunna ja. Och Det säger här Helena Löfgren, analytiker på Nationellt kunskapscentrum om Kina vid Utrikespolitiska institutet. Och Hon tillägger annars är Kina duktigt på att ge förklaringar när de använder handel som politiskt påtrycksmedel. Men inte den här gången. Nej, vad konstigt. Det är så hemligt överallt på alla håll. Ja, man skulle kunna säga att om någon av dem sa, de här som jag läst och pratar om nu sa någonting för mycket. Då skulle hela alltihop bara bli solklart. Och Det är alltså inte riktigt moget för det. Det kanske är så att det ska bli fred först. Till exempel. Mm. Det är väl så kanske va? Skulle det kunna vara så. Ja. Och De, de 150 stora Torsboda Industrial Park tänkt att fyllas med företag. Närmast eh, Torsboda Syd på andra sidan E4 och Torsboda Nord. Och ja, som sagt. Det här är ju konstigt. EU-kommissionen har försökt bryta den dominans som Kina har här med, genom att skapa en europeisk batteriallians. En allians där Northvolt är partner. Fabriken i Skellefteå skulle bli Europas första egna gigafabrik. Men det går inte så bra så det verkar inte vara batterier det handlar om alltså. Nej. kanske inte kineserna har begripit det där och att det inte är så bra med batterier. Man vet de, planerar jag Man ska... väl, de, ja, de brukar vara långsiktiga hade jag hört men det kanske inte stämmer. Nej, det kanske det inte göra. Nej. Äh. Ja, det där är ju väldigt märkligt alltså. Måste man ju säga. Mm. Och, och det här är ju konstigt alltså. Mm. Det hindrar kinesiska företag att exportera till Sverige alltså. Sånt material alltså som... Ja, jag vet inte. Det här är konstigt. Det är svårt att veta säger Helena, om det finns något samband mellan Kinas exportrestriktioner och den planerade fabriken i Timrå. Ja, jag vet ju inte. Ja. Nej, nej, hon säger ju det. Ja, det är svårt att veta. Ja, Kina är som en svart låda. Man får reda på när beslut har fattats men beslutsvägar är svårare att följa. Det finns en industripolitisk riktning från Peking men sen fattar olika företag och olika företagsekonomiska ja, beslut. Ja, jag vet inte. PTL ligger på Shanghai börsen ja. Mm. Den där Feng Liang han verkar Lian, väl kanske känna honom i borgmästarens råd. Man vet ju inte. Eller vad tror du? <laughs> Igen, man vet ju som sagt var så. Nej, nej. Ja. Men man kan ju inte utesluta sådana ja, saker. Ja, Första december 23 utökar Kina sin exportkontroll för grafit så att den även gäller naturlig grafit till hela världen. Samtidigt tar landet bort kontrollen för kolelektroder gjorda av grafit i stålindustrin och för grafit som används i metallindustrin och kemisk industri. Men inte för batterier då. Samma månad kommer en svensk lag om att Inspektionen för strategiska produkter, ISP, ska granska utländska direktinvesteringar i Sverige. Mm. Mm. Den lagen gör ju att... Ja, det blir lite annat på annat håll också om det är så. Mm. Det, också. Det är inte bara investeringsskyddsavtalen som kommer upp här snart. Faktiskt. <går> Nej. Ja. E ja. Medan de batterifabriker som byggs i Europa framförallt tillverkar litiumjonbatterier. Det går delar av industrin i Kina över till litium som är betydligt billigare men inte har lika mycket energiinnehåll. Jag vet inte. Ja. Risken finns att teknologin i de europeiska fabrikerna kommer att vara föråldrad när de uppe i fullproduktion skriver bil nedåt, sajten KARA. Det är nog fan sant. Ja. Mm. Kanske man vet det redan. Det är nog också mycket möjligt. Ja. Ja. Det är ju det med patent och grejer och få lasta om bara så kan det nog hända saker. Ja, det kanske är planerat. Du. Man vet ju aldrig som sagt. Så. Mm. Och en av PTLs ägare är alltså den kinesiska staden Chengdu. Ja. Och man... Staden är ja. en av ägarna. Alltså. Ja. <laughs> det är inte bara lite små det här tror jag. Mm. Då undrar man ju genast vilka som sitter i den stadens ja, styrande organ. Vad det nu ja. heter. Det, nu är det råd. Och... Ja. ja vi tar lite Olof K här nu. Och, och han har visat eh, upp papperna då med Pablo Escobars underskrift. Och jag har fan inte lyssnat på den men jag ska göra den. det. Det har inte jag heller. Nej. Eller vad ska jag ha med kanske. Men, ja, jag, får ja och, och... Jag, har, jag har en del tatueringar. Ja, ja. Det... Så... Som sagt, ja, han har en bi biltelefon i alla biltelefon där han sitter. Och, ja, han hävdar att han har tillgång till den colombianska narkotiksmugglaren Pablo Escobars förmögenhet. Alltså. Och Pablo Escobar var en av världens rikaste män när han mördades 93 men ingen har lyckats lokalisera tillgångarna. Och, och, tror du det skulle finnas någon bank, skulle kunna finnas någon bank som faktiskt har tvingats att hjälpa till med att gömma hans tillgångar. Det skulle man absolut kunna tänka sig. Kanske en bank som tillsammans med Swedbank var inblandad i den största penningtvätt på jorden. Helt omöjligt att det är att det det den här banken. Äh. Det hade ju passat jävligt fint in. Mm, Olof K har... Som sagt, han påstår att han har tillgång till Escobars konton i Schweiz, Hongkong och, och eh, Luxemburg. Mm. och Det är 30 miljarder dollar, 31,7 miljarder nominellt värde. Det är alltså pengar som har satts in, säger Olof K Gustafsson. Mm. Olof K har begärts av USA, där misstänks för bedrägeri och penningtvätt, men han tänker göra sig av med all dokumentation som rör Eh, Pablo Escobars konton innan dess säger han. Mm. Ja, Han har varit paranoid och var rädd för att bli rånad och, och utpressad. Och hej och liksom. ja. ja vad ska man säga? Vad innehöll de här papporna? Då måste man lyssna på det där. Men det verkar ju också märkligt. För när det gäller Escobar så kan man vara helt säker på att han hade avlyssningssäkra telefoner. Så man... <laughs> Fick av telefonbolaget. Ja, och sen har Olof K sålt telefoner och sen svarar Jakob Wallenberg när Olof K ringer. Mm. Mm. Och det är en sak som sagt för man lägger ju fan inte på sen när Olof K bara bubblar. Nej. Äh. <laughs> det är lite under. Och, och det börjar i alla fall träda fram någon form av bild vad det här handlar om. Mm. Oerhört lite. Ja. Så är det ju. Mm. Och eh, Nobelpristagarna i kemi, en trio alltså och löst 50 år gammalt problem. Och, ja, och, och med hjälp av AI-modeller löst 50 år gammalt problem att förstå proteiners komplexa strukturer. Och, ja, det här är ju sånt som är, egentligen finns det 22 stycken aminosyror, men det räknas, in, räknas lite olika. men det är, ja, Hälften är essentiella och de andra icke essentiella. Och det kan man säga så här om man lär sig det minsta om det där, då blir veganismen och hela det där, det blir bara skit kvar av det helt enkelt mm. Proteiner består av 20 olika ami sorts aminosyror som kan beskrivas som livets byggsats. Eller byggs eh, år 2003 lyckades David Baker med konststycket att med denna byggsats som grund designa ett nytt protein som var olikt alla kända proteiner. Sedan dess har hans forskargrupp tagit fram flera proteiner som kan fungera som läkemedel, vaccin, nanomaterial och minimala sensorer. Och den andra upptäckten handlar om att kunna förespå hur proteiner ser ut i ett protein med aminosyrorna sammanlänkade i långa strängar och, och veckar sig till en tredimensionell struktur. Eh, denna struktur är avgörande för proteins funktion. Sedan 70-talet har forskare försökt förutsäga proteins struktur men det har varit otroligt svårt. För fyra år sedan skedde ett genombrott när Demis Hassabis och John Jumper presenterade en AI-modell som kallas eh, kallad AlphaFold2. Med hjälp av den har de kunnat förutspå olika strukturer för i princip alla de 200 miljoner proteiner som forskare känner till. Sen genombrottet har man då av en alfafol 2 använts mer än, än 2 miljoner personer från 190 länder. Ja, bland annat väldigt mycket. Eller väldigt mycket annat kan forskare bättre förstå antibiotikaresistans och skapa bilder av enzymer som kan bryta ner plast och så vidare. Så vidare så här. Det är andra dagen i rad som artificiell intelligens är grunden i Nobelpristagarnas forskning. Och, och Då kan man i alla fall med någon form av visshet då, säga att det där är på en nivå nu som inte går att taffsa på annat då än, än med, med upphovsrättsliga aspekter. Mm. Alltså. Mm. Men det går säkert... Det Vi kan väl anse att bli... den tekniken, tekniken vara hyfsat etablerad Ja och, och vi kan också anse att det här med upphovsrätt och AI. Ja då blir det som det blir helt enkelt. Mm. Och ja faktiskt ja vi har ju lite att ta i. Vi har inte kommit så jävla långt heller. <laughs> och ja det här har vi då eh, Nura berg Nura. Nura. Ja. Eh, försvars... Jag tänker med njuren. Ja. Ja men så alltså. Och ja, vad ska man säga? Man, man, eh, man ska inte försvara är länder. Det är som gör det. Vadå? Det är inte hon som tänker med njuren om det hon skriver om försvarsministern. Ja. Från... Ja. Är det Slovakien eller Tjeckien? Mm, det, ja, den här Berg i alla fall då. Hon är försvarsminister. Nej, det är hon inte. Nej, nej det är hon, det, hon nej, som hon skriver om försvarsminister ja, ja. Och hon heter Jana... Tjernohova. Om det är utanför. så alltså, tjeckiska är väl inte min grej. Inte. <laughs> Nej, jag är bättre på slovakiska. Men de hade ju någon forward där va? I tjeckiska landslaget. Jag ja det hade de säkert. Ja. Jag helt övertygad. Ja. Man ja, vet om de inte hade det på tre stycken till och med. Ja. Och Tjeckien gav sig med Hitler där. Och... Ja. ja det är alltså, hon tycker det här liksom att nej, det, alla var hjältar. Skit nationalitet. Ja. Va? Precis. Det är det vanliga i så jag får bort, ja, och renskriva deras egen smutsiga historia och samarbete White, med nazisterna. ja visst, det var ja. vad som försöks. Om hon sen gör det med flit eller för, eller för att hon tillsagde eller vad inte fan vet jag. Ingen ja. Men de får optik där nere också. Ja. ja. Och det är det här med nazismen och Hitler och... Ja. Ja. Och London överväger att skicka EF 2000 trans 2 Typhoon flygplan alltså. Ja. Typhoon FGR. Och, och saknar inte de en massa delar? Jag för mig. Men gud, <laughs> vet inte. Du ja. brukar ha bättre men det har du säkert för att det kommer att ta bort ja. dem. Och, och, men de ska kunna ha de här Storm Shadow, då? Ja. Yeah konstigt. Eller ja, det är nog bra vet du. Ja. Ja det där är, är ju som det är helt enkelt och. Som så mycket annat. Kievs patriotiska mur då. Spricker i sömmarna. Och ja. Den norska tidningen Dagbladet skriver att eh, ja, alla möjliga utgångar då, eller utvecklingsriktningar ja, går åt helvete för Ukraina helt enkelt. Mm. Ja. Det ser ut som det skiter sig verkligen. Ja och, och, och Men, ja. fortsätta slåss det är bara ännu värre liksom. Mm. Kievs seger är inte bara långt borta, den är helt omöjlig alltså. Och de är inte i någon position att vinna mot Ryssland. Och, och, ja och, Det är väl sant. Det, det, de för, det förstår Ukrainas befolkning. Men det är ju själva fan att de som inte förstår det där det är sådana som svenska befolkningen som istället tycker liksom att kämpa på. Ja. Ja. Mm. Jag tror inte alls att det här kriget som Zelenskyj själv är svinpopulär hos den ukrainska befolkningen. Nej, mm. är, nej. nej förtroendet, inte... förtroendet har halverats. Alltså. De är nog inte göra en jag, slags, jag tror inte ens det har varit särskilt bra. Alltså. Ja. Nej, det har det inte. Inte mm. på jävligt länge. Och, och de vill ha fred oavsett om det innebär att man ger upp territorier eller inte. Liksom. Ja. Mm. ja. och eh, att Ryssland har uppdaterat kärnvapendoktrinen det har vi pratat om jättemånga gånger här. Alltså, man måste alltså garantera beredskapen med alla möjliga medel. Och det är vice utrikesministern som säger det. Så där, och Nordens Titanic blir allt mer olympisk tycker Martin Stensö och det kan jag hålla med om. Faktiskt. Ja, ja. Det kan jag hålla med om faktiskt. Ja, Estonia gissa fraser på. Det var väl bra gissat. Ja. Och, och som sagt, det är väl ingen idé att ta Titanic före Estonia. Nej. Nej. Det ska ju ändå in på kärnan. Det kommer på, på Harland Wolf varvet och det var ju telekommunikationen och det var maskinerna och det var allt möjligt skit. Och ja. titanic hamnade i Sundsvall. Mm. Mm. Ja. Så är det. Och det var de personer som var med och det ekonomiska system som var vid den ja. typen. Mm. Vad som hände och fötterna Ja. Och eh, framtiden för NATO står på spel. Det ser ut som alliansmedlemmar. Ja. Ja, man kan inte vinna konventionellt krig mot Ryssland. Och, eh, alla vill inte vara med om det här alltså. Mm. Om Ukraina faller så faller sannolikt NATO. Mm. Ja. Jag ja så tråkigt då. Ja eller hur, trist historia där. Mm. Ja, ja det är trist, det är det ju faktiskt. Ja. Och... och... Mm. Som sagt, han Malin den där radar upp eller radar upp ett antal olika möjliga saker som kan eh, komma nu här i närtid alltså. Mm. En, en, ett nukleärt angrepp på Moskva, Sankt Petersburg eller, eller en kärnkraftsanläggning av något slag. Och en falsk, eh, nukleär, eller ett falskt nukleärt angrepp på Ukraina eller en NATO-medlem. Och, och där har vi de här otrevliga, liksom, s 300 100 historierna och allt det här. Alltså, det, vi kommer ju dit nu, det ska flygas, det ska smälla liksom. Och, och, om det blir stort... så. Ja, precis. Och ja, en attack mot ukrainska kärnkraftverk till exempel. Ja, vi, jag vet inte hur många gånger vi har pratat om det där, men det är ju. <laughs> Mera än en. Ja, ja. Faktiskt. Ja. Mm, ja, det är lite så där helt enkelt. Och den sjunde. Till 16 oktober, alltså det pågår nu, alltså, så håller Litauen en, en övning. Alltså. Mm. Ja, de är värd för internationella Nälla. operativa stridsträning inom NATO. Ja. Välvilliga fan också. Ja precis. Alltså. Ja men de där baltstaterna de håller inte alls på att peta på Ryssland hela jävla tiden. Nej. Är, där är det helt jävla bisarrt. Det beror på alltså. att de har, har så bra jurister. Mm. Det är väl de enda som kan mäta sig i petvillighet med, med ja, våra kära hemla mm. Vad kan det bero på? Är det samma? Jag tror det beror på att Estonia-katastrofen binder, binder samman oss på ett mycket djupt sätt. Ja, ja. och lite finansierad av skolor också kanske. Jag vet inte det Den kan vara lite det. Men... Det kan vara del, en del av alltihopa. Mm. Mm. Det är ju en gammal historia. Då. Ja, gammal historia. Där, ja. Precis. Jaha, och väst drömmar om att få Ryssland att förblöda till döden alltså har nu drivit Ukraina till kollaps alltså. Ja, det kan man ju ja. säga. Det kan man. Så kan man säga. Det, är alldeles... det börjar faktiskt alla nyhetskanaler och informationskanaler börja bli ganska överens om det. Ja. Ja. Just. Ja. Och igen som sagt var lustigt nog då i samband med den amerikanska presidentvalet. Mm. Mm. Ja, vad konstigt. Mm. Mm. Ukraina får bli storebrorsan Sverige om hjälp så fixar det sig. Ja, <laughs> Just. ja faktiskt. Det där är, är ju en del i den här scenen som kanske håller på att mattas av lite grann och därför måste det, det måste slängas bensin på elden helt enkelt nu. Faktiskt och ja Israel där det ja det kan vi väl... Jaha och vem är ansvarig för Ryssland-Ukraina-kriget då? En undersökning där som Kim.com presenterar. 8 mm. tycker Ryssland, 6 tycker Ukraina och 86 tycker Amerikas Förenta Stater. Ja, jag tycker ju Sverige, men okej. <laughs> ja, men lite så. Ja, nej, men vad ska man? Det är en bra spegling av det. Allmänna förståelsen. Ja, ja. Den allmänna opinionen helt enkelt. Ja. Sen får de säga vad fan det vill Det är Putins fel och det är ja. bla, bla Så här ser folk på mm. det. Globalt. Ja, Nederländerna är sig för krig med Ryssland. Och det är ju ett litet land det där. Ja. Ja, det och, är det och... tätt mellan husen. Ja, bostadsområde i Rotterdam, du måste ligga nära hamnen då. Ja, ja. Oh. Det är ett Men... stort område Rotterdam som mm. man Vad står det? Det kanske är Storbritannien, Rotterdam. Mm. Ja, som sagt. Och eh, ryssarna har nu eh, ja, pålitlig information om direkt inblandning av USA och Storbritannien i Nord Stream-sprängningen. Mm, det säger de. Mm. Ja. Den, ty den tyckte du var så viktig så du delade två gånger. Gjorde jag? Ja, ja ett dygn den... dy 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 tidigare ja. <laughs> den har den också delat. Ja. <laughs> ja, det är mycket nu. Ja. ja. Jag tyckte jag känner igen den, den gav mycket, ja, mycket då, så, så. Den delade den ja. igår. Ja, gott... Vi har inte haft upp den på något mys, så du delade ja. igår. Amerikanska inbördeskriget där 1863. Då dyker mm. det upp eh, ryssar i, i USA. Alltså. Ja, Ryssland var ett mm. av få länder som ja, o, ja, ograverat stödde då, no, no, nord mot syd. Och det här med slaveriet. Ja, ja. ja, faktiskt. Och Mask Maskus, eller Markus Oskarsson Litar på Trump? Litar du på att Trump ska skapa en bättre värld om man vinner? Ja, klicka på det här. Han gör en liten undersökning. Ja, ja. Nej, ja. Ja. Jag vet inte om det har varit något går med Men jag undrar när, när de börjar visa upp de här grejerna på det här viset. Alltså det känns ju inte som... Eh, det går ju bara ut på att... Det känns ju inte som att man tror att kamelen ska vinna och få någonting att säga till om. Nej, det gör ju inte det. det, det hon är nere under 10 procent nu alltså. Okej. Okay. Ja. Det, det är ju det, det, lite ja. skrämmande ändå att hon ja. kan få något överhuvudtaget. Ja, men så kanske. Mm. Faktiskt, det kan jag hålla med om. Mm. Ja, megafartyg ska drivas av kärnkraft så gör vi havets jättar miljövänliga. Det där klimatavtrycket kan man säga men i alla fall miljöavtrycket då. Av de här båtarna. Det är ju en rätt stor andel av utsläppen som just de här stora båtarna ja. genererar. De bränner ett par liter och då. då ja. det. Mot åkern. Ja. Faktiskt. Ja, faktiskt. Jag vet inte. Ja. En fråga då till Sergej Lavrov. Hur, vilket, vilken impact, och ett intryck, eller man ska säga, effekt, förväntar ni då av, det förväntas då av det amerikanska presidentvalet på Ryssland? Alltså. Mm. Ja, det kan man ju säga. Och oavsett, man kan säga att han är inte så imponerad oavsett vad det blir. Nej, det kan man ju säga. Det kan man ju säga så. Alltså. Ja. Sen får man nästan räkna med att han, har, han vet nog hur man håller masken också. Ja, ja man... precis. Mm. Så. Mm. Han är nog inte bäst i världen på att prata bredvid mun om man säger så. Nej. Ja. Det, det kan man ju säga. Och det är bra. Ja. Mm. Ja, och intervju med ryska ambassadören i USA, i Antonov, då Ja, det är ju mer, det är ju, alltså det är mer av samma sak hela tiden alltså. Så, så inte... Ja, ja, då, ja, ja. Nu, nu, de påpekar att det finns ingen kommunikation mellan nu så Ryssland längre på det sättet. Ja. Samtidigt får vi höra att eh, Donald Trump och Putin, eh, ja han skickade liksom. han, ju ja, han skickade... covid 19 vaccinen Ja visst, de har pratat i telefon fyra gånger. Vad ska man säga, samma, få, för... Ja, Back faktiskt. Ja. Och yeah. eh, som sagt, eh, tala om en representant för Ryska federationens delegation vid öppnandet av den första kommittén för den 79 sessionen i FNs generalförsamling den 7 oktober. Or, ja, vad ska vi säga? FN måste förändras. Reformeras. Ja, ja. det är ju så. Så är det. Och framförallt så ska det ju vara en viss säkerhet naturligtvis under folk som går in och ut ur FN. Så där, men de får ju inte använda det som ja, rena på. Det, Nej, Och, allting precis, alltså. och, och mm. vi, kommer inte, vi tänker inte stå ut med det här tillståndet. Vi kommer inte att avvika från våra lagliga rättigheter som, att självständigt bilda sammansättningen av den ryska delegationen till FN-evenemang. I detta avseende vill vi formellt uppmana er fru ordförande att förse första kommittén med en lägesrapport som svar på vår brådskande begäran till kommitténs presidium såväl som till generalsekreterare och FNs sekretariat. Vidta effektiva åtgärder för att få slut på en praxis eh, i en stat blockerar fräckt deltagande i arbete i den första kommittén och så vidare. De, de sitter ju liksom och just det där som hon där sa i Sundsvall där va. Mm. Ja, att det här är liksom någon slags jävla byråkrati. Alltså, vilka kan det vara egentligen som har förfinat det här i en absurdum? Ättlingarna till stjärna Ja, kan man säga. Mm. Och, och Blinken stannar hemma. Han tänker inte åka till Rammstein. Ja. Nej, det är precis som Biden, tydligen. Ja. Det verkar som om Biden det hade varit på gång, men det inte blev. Och sen... ja ställer han också in. Ja, och så... ja och Lennart Malmros, han skriver de flesta i Bidens administration är judar. Blinken är jude. Ny lag i USA. Det är förbjudet att kritisera Israel. Punkt, punkt, punkt. Ja, vi kan väl ja. säga att... Eh... Vi kan ju säga att det är skrivet med versaler till att börja med. Det är alltid lika imponerande. Ja, vi kan säga att den här kommentaren får stå kvar, men... Eh... Varnande var, var, exempel. Så illa är mm. det ställt i det här landet. Alltså. Jag gissar. Oh, och jag vet inte ens om vi ska behöva föra några resonemang om vad som gör en människa till en jude eller inte. Och här i har ja. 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 Man får lust man kan skrika bara idiot. Alltså. <laughs> jag tänkte på grövrod ord, men du är fan snäll. <laughs> Ja. Ibland är jag för långa haranger och ja. ibland är jag för kort. mer korta. Och eh, Israel, eller israeliska eh, krafter och förband eliminerade efterträdaren, arvtagaren till Hizbollahs eh, ja, generalsekreterare Nasrallah. Och liksom hans efterträdare och efterträdares efterträdare. Vad och efterträdare och ja, säger Netanyahu där? Eliminering kan... gånger tre. Ja, alltså han äh, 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 eliminerade äh, alltså, så äh, Ja, ledaren ersatte honom och efter, så ersatte han Ja, konstigt. Det, <laughs> det verkar konstigt. precis som att äh, det där Hissbollat verkar ju vara lite lite riggat. Ja, det verkar ha varit en hopsamling av. Ja, det verkar det ha varit. Mm, och sen tog det L om Hatton. ja Ja, precis alltså. Vad det verkar. Ja. Mm. Ja, det är lite speciellt alltså. Och det finns amerikanska legosoldater i Ukraina och Israel från Ukraina och Israel. Och det, och det finns förluster där. Officiellt talar amerikanska myndigheter inte om det. Säger tidigare högt upptagen CIA officer nu författaren Michael Schuher. Eller sure kanske. Ja. Sen 45 har USA förlorat 30 krig fortsätter han. Och alla dessa krig var mot konstitutionen. Ja, ja precis alltså. Ja. Mm. Jag vet inte om USA har vunnit några krig någon gång. Eller andra världskriget och uppmaningar. Ja, det verkar det sådär alltså. Ja. Mm. Det kanske aldrig vara meningen heller. Ja, jag vet inte faktiskt. Och, och vänsteraktivister försöker störa Orbán. Mm. Ja, det är väl så att det, det, det finns väl ett och annat köpgäng på högersidan också naturligtvis. Och motsvarande då som Öberg. Lite grann då sådär i det där. Ja, konstigt att inte vilja se hur det är då. Ja, i det här fallet då den här aktivisten då han har ju alltså mm. fått ett, ett pass då så han kom in där av en ungersk opposition, oppositionsledamot då liksom. Mm. Oh, oh. Ja. Ja. Järnvargsövningen alltså. Mm. Militärpersonal från Tyskland, USA, Belgien, Tjeckien, Luxemburg, Norge och Nederländerna deltar i manövrarna. Ja. ja, det var i närheten av Vitrysslands gränser. Ja, mm. och jag Cuba... kär... har ju naturligtvis gått ut och sagt att anfallar ni så blir det kärnvapen. Ja, ja. Mm. och Kuba har skickat en begäran om att gå med i Brics som partnerland. Regeringen mm. har gjort en officiell begäran till Vladimir Putin. Eh, säger Carlos Pereira, generaldirektör för kubanska utrikesministeriet för bilaterala frågor. Ja. Det bör, eh, bör det här landet också sikta på. Ja. Om man kan alltså, på alla möjliga sätt och vis. Ja. Om vi får. Ja. Ja. Det, det är inte är, riktigt är, säkert. Det är ju som det är och Kuba är ju speciell svensk angelägenhet det är också som allting annat. Ja. Mm. Är att med att är är Armenien är redo undertecknade det överenskomna utkastet till fredsavtal med Azerbajdzjan denna månad, säger den här då? Ja. Ja, men då gillar de det om man säger det. Ja, ja och förblö, förbjöd försvarsminister Galant att flyga till USA. Delegationen rätt av Joav galant var tänkt att göra ett brådskande besök i USA natten den 9 oktober på inbjudan av Biden administrationen. Eh, Premiärminister Benjamin Netanyahu gav dock inte tillstånd till det här, skriver in israeliska medierna. Kan det var fantastiskt, då, va? mm. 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 Ja, Ja, är det sägs att den amerikanska sidan som fick veta av händelseutvecklingen bara några timmar före avgången inte döljer sin förvirring. Nej. Ja. Mm, jag vet inte. Men att det inte går enligt plan det kan vi ju glömma. <laughs> <laughs> ja men så är det nog faktiskt. Ja. det är ju lite brevligt, men. Ja. Det betyder ju ändå inte så som många gärna vill när man säger det att det finns en plan och att det går efter den. Många tror att ah, så folk ska bara säga nej, folk ska ja. vara engagerade och hänga med i det som händer och ja. lära sig var vi kommer ifrån och vart vi ska. Och, mm. Inte minst lära sig förra lite, hur ska man lite emotionella självresonemang. Ja. I april 1897 tog en mycket sällsynt video som sedan man har gjort om det med modern teknik. Alltså. Mm. Mm. Visar kristna, judar och muslimer som lever i fred. Ja, det var ju ända fram till... Det var ju då det fanns något som hette Panarabism på den tiden. Och, och, men sen hände ju någonting med, med det här då. I, I samband med... Roten till det onda alltså. Trycktes ner där och började gro helt enkelt. Det blev ju ett första världskrig. och sen Sen blev det lite sykes Det blev konsekvenser av ja, det. Ja. Och nu är vi där vi mm. Ja, ett monument. Och vem det var som skapade och eldade på den, mm. den religiösa extremisten där nere. Mm. Det vet vi ju. Ja. Ja. Eller, sitter jag bra? Sitter jag precis. Mm. Finansen. Ja. Och arabiska revolten, eller det arabiska upproret där. Mm. Ja, Det var ju det där alltså med Wahhab och Sunni och Mekka och Medina. Ja, vi har tagit det där några gånger. Och ett monument över kommunismens offer byggdes i Kanadas huvudstad. Det visade att 330 av de 553 namnen var naziska krigsförbrytare. Resten var, var hitlerskola från OUNUPA, de lettiska medlemmarna av SS alltså. ja. ja, vad konstigt. Ja, Kanada OUN, det en del med nazisterna att mm. göra och Ukraina. Ja, ja, Också en sån där grej som liksom poppar upp hela tiden med jämna mm. mellan Kopplingarna där. Mm. Och en ny broschyr från MSB. Mm. <laughs> Ja nu räcker det med ett par dagar i, i skyddsrummet så mesta är mesta ja, strålningen borta. Det ja. är jävligt fort på slutet. Ja. Ja. ja det är inte 200 miljoner år i alla fall längre. Nej. nej, nej. Det är knappt 200 timmar vet du. Ja. Ja nej. och uh, Ungern blockerar G7-lånet till Ukraina till mm. efter presidentvalet i USA. Mm. Ja. 50 miljarder dollar. Det är en mm. Mm. Och inte med emot. Bra jobbat. Ja, kan man väl säga. Mm. Och amerikanen Hopfield och britten Hinton får årets nobelpris i fysik och prisas för sina upptäckter och uppfinningar inom maskininlärning och artificiella neuronnätverk. Årets nobelpristagare har i fysik har visat oss hur man kan få maskiner att tänka som människor. Istället för hjärnans neuroner har maskinen noder som kan anta olika värden. De här noderna kan precis som våra neuroner, neuroner tränas att kopplas ihop med varandra. Ja. Och det här är grunden till AI. Liksom. Mm. Ja. Forskningsfältet AI har en nästan 70-årig historia. Se det, det. eller Själva begreppet har funnits sedan 55. Ja jo, alltså det är jag helt man, man kan säga så att jag är helt övertygad om att första, första maskinen en människa fick oavsett vad det var, så var det inte sen, de sena att undra man och undrar vad som skulle hända om maskinen kunde tänka själv. Ja. Och när sen kommer datorer och, och mm. Och de här bara, oh, pratar de om AI och det så för, då förmodar jag att det finns sammankopplade oh. datorer. Ja, oh, om man... Oh, på Donald Trumps sida, så, så konstigt alltså. God, we pray for protection for Florida from Hurricane Milton. Uh, we command this storm to dissipate in Jesus' name. Amen. Ja... Oh. Ja. Konstigt. Det kanske försvinner då? då? Det, det, slog, det var ju det som slog mig också när jag kom Det liksom. är det det ska gå nu? Men oavsett om den försvinner eller inte så är det ju en retorik som går hem. Mm. Många är religiösa som sagt var ja, ja, visst. Absolut. Och de som tror jag har något emot religion, det har jag inte per se så på det mm. sättet alltså. Men jag vill ha, jag vill att det reds ut vad det egentligen innebär och vad det är. ja och som sagt hemliga Kina-frågorna i Sunds, var jag. Ja, det är ju lite speciellt det här måste man fan säga. alltså. Lite i alla fall. Mm. Faktiskt. Och det här konstiga med nikotinet. Här, det var ju så. Mm. Ja, och det är det, det. ja... Det är väl det största argumentet för att nikotin är ganska bra kanske. Det är väl det att det officiellt är så jävla dåligt. Mm. Det är ungefär som har sagt att det, det, det bästa argumentet för att jorden faktiskt är platt är att den officiella teorin är att den är röd. Mm. Det är liksom lite av samma. Ja. Faktiskt. Och Brasilien obannar extra X då. Ja, tillåtet igen ja. tydligen. Exa på där nere. Ja, faktiskt. Mm, i <laughs> det, det blev väldigt tyst. Det var ett jävla liv där ett tag med Musk och, och sen så bara liksom tvärtom. det. Så kom den. Ja. ja. Faktiskt, ja. Mm. ja. Och Brasilien. Dessutom ett av grundaländerna i Brexley. Ja. Mm. Nor Norge höjer hotnivån polisen beväpnas. Jaha. Mm. Och... Hade de inga vapen eller vad? De... Ja, jag vet inte hur de har De fick väl större pistoler kanske. Mm. Hur som helst, Höj terrorhot alltså. Samhället ja. blir bara tryggare och tryggare. tryggare. Ja, men precis. Alltså. Ja, oh, ja. Mm. Och det måste bli så ett tag till. Ja. Ja, faktiskt. Hoten mot judiska och israeliska mål i Norge har ökat ytterligare, meddelar den norska säkerhetspolisen. Och, och, och nu ligger han löket till räven alltså. Jag tänkte så att jag så tänkte på räven också. Mm. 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 Ja. ja. Marcus Oskarsson skrev om Sverige och resten av NATO inte backar kan Ryssland agera militärt på en helt ny plats i världen. Och, och, i, i, och den platsen ingår naturligtvis delvis i Sverige då. Ja. Det handlar om Arktis alltså. Ja. Och ja. det är liksom drobbar här, framförallt då norra Sverige ganska illa enligt Putin. Ja. Om inte Nato och vi vart... Ja. Men Ja, jag har väldigt svårt att förstå människor som säger att Sverige har blivit tryggare sen vi gick med i NATO faktiskt. Ja. Ja, precis alltså. Hemlig arbetsplats på Kinberg Batra då. Ja. ja. Säkerhetsskäl. Är det hemligt var hennes arbetsplats finns? Ja. Jag, Jag är inte helt säker på att det beror på att befolkningen är så jävla upprörd för de är som vanligt mm. knappt medvetna de. om. Det kanske finns det. andra som är sura på att hon ska vittna i rättegångar. Det är ju en tanke då som dyker upp när man har tänkt den första. Mm. Faktiskt. Ja. ja. Och det fuskas ju grön no, grönjävligt överallt nu. De åker fast på jag både ja och nej. Alltså. Mm. Det, är, det är ändå inget nytt. I hela mitt ja. liv så har de torskat mm. för korruption och mutor. Och, men det, liksom, det händer ju aldrig någonting. I värsta fall så ja, sitter de tillräckligt högt upp så får de gå på KU ja, om de orkar och ta sig dit och så får de kanske en prick då. Ja. ja, ja. Men det jag vet inte. Det... Det luktar lite annorlunda den här gången. Mm. Och det är som så här, det kommer ju ett skov och sådana här. Det matar ja. ju på hela tiden mm, den här. Mm, mm. korruptionen inom... Ja, ja. Den institutionaliserade korruption Ja, men så alltså. Faktiskt. Den tuggar ju på ja. hela tiden. Ja. Mm, faktiskt. Och, och om ni har dragit till det här med att Trump skickar covid till i smyg som vi pratade om mm. nyss då. Ja, jag vet inte. Det. Praktiskt. Nej, det, vet eller. Ja, och det är inte jag heller. som sagt var, man det, kan ju det bara... Ja, man Wo lät. Bob Wood var där i sin nya bok War. Ja. Woodward är en av de här... Watergates, äh, Watergates journalisten Och vad ja. jag har förstått, så har han hade inte gjort mycket mer sen efter det. Nej, han har han han levt, han levt på det helt enkelt. Ja. <laughs> och, och, och det var väl som det var med den grejen då. Kanske var hans försörjningsbiljett. Mm. Ja, faktiskt. Men ja. som sagt, om då då nu Trump och Putin har... <laughs> och Trump har skickat kompisen till Estrid, smitit Putin. Ja, men det alltså... ja, då är vi där. På. Men då, då, då har de en viss kontakt ändå. Trots ja. att de säger att det är så dåligt mellan ja, Ryssland ja, men... och Amerika nu. Så. Ja. Så finns det någon som tydligen har det. I alla fall skicka kommentarer till varandra. Ja. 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 <laughs> ja, ja. Nej, han är så jävla ja, alltså. dum. <laughs> ja. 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 Och, och. jo Rambo där på X då. Ja, vad ska man säga egentligen. Alltså. Nej <när> men han råd och upp lite omständigheter då som ja var när Biden mm. in liksom. Och det är ju bara att kolla upp de här sakerna, det stämmer. Det var ju massa saker som var helt off Ja. ja. Stämmer något? Mm. Mm. Eller är det något som inte stämmer? Ja, man vet ju inte. <gal g authorization> <laughs> relativt Nej, relativt våg. Ja och det här dravlet med att Jimmie Åkesson har bjudit den där <slag> Boy, alltså, vad ska det där leda till tror jag Det känns ju som att den här jävla tomasken... Ja vad ska jag säga? Jag kommer att tänka lite grann på den här danska svarta svanen också. Jaha. Gör... Ja lite grann. Jag, ja, jag tänkte korrektorn. att det kanske är så att organisationsstrukturen som sådan i Sverigedemokraterna kanske går att använda till någonting. Man kan ju döpa om partiet. Och de byter ju namn de där partierna. Liberalen blir Folkpartiet eller Folkpartiet blir Liberalen ja. Men liksom. mm. man, man kanske skulle rent av... För, men några grejer måste man ju ta bort. Man, det här... Eh, inte ens Jimmys knätofsar liksom och, och sånt där kan ju väga upp. Det här med kungahuset och sånt där. Man skulle ju kunna säga så att det skulle kunna bli eh, ett annat parti om man kallar det för Sverige republikanerna <laughs> ja, så är det ju faktiskt. Mm. Klart. Eller hur? För någon, är jag... Demokrati har vi i alla fall aldrig haft. Och, och det är Nej, ju väldigt svårt är så... utan att ha en helt upplyst medveten befolkning. Det är ju Nej, bara det... En, det är en möjlig strävan bara. Ja, det är ju vägen Men, mot ja. demokrati. Sådär. Ja. Helt klart. Men sen tänkte jag tänkt på uh, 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 den här MC-gängsledaren då så. Mm. Det var ju tydligen en socialdemokrat som gick på Hells när fest nere i Skåne också för ett tag sedan, men han, han, han fick lagård. Jaha. Och sen ska vi inte glömma den här fina bilden med Magda, du vet den skjortan och så jävla slarvigt klädd på. Jaha. Hon stod jämte en mörkhyad yngling som visade sig sedan ha ett digert brottsregister till. Jaha. Åh, Ja, jag vet inte faktiskt, men hur som helst. Han är, ja, institutionaliserad korruption som sagt. Ja. Och politiker och kriminella, näringsliv. Ja. Ja, fan vet. Jag. Och sen han är han inte så jävla kriminell. Han var inte dömd för så mycket i alla fall. Han har säkert ja. letat. Han ja. har ekonomisk brottslighet som han har fått böter för. Ja. Det enda landet som, inom EU som inte öppet delar information om offentlig upphandling. Och varför är det då möjligen på så vis alltså? Ja, därför att det inte behövs eftersom vi är genomärliga. hela Ja, eller så är det, det precis då... tvärtom. Alltså. Det skulle ju kunna vara det också. Ja, det skulle kunna vara det. Ja. Ja. Mm. Ja. När du, när du Sverige... säger det, att... fram ja, det så. Sverige är de första länderna i världen som grundlagsskyddar öppenhet och insyn i offentlig förvaltning. Vi kallar det offentlighetsprincipen. Ja. Ja. Trots detta hamnar vi i botten när OECD rankar medlemsländernas öppenhet och tillgång till skattefinansierad digital information i form av öppna data. Inom EU är det endast Sverige som inte delar data om offentliga upphandlingar öppet. Vi var först med det men vi är de enda ja. som inte delar det. Och i Norrland har vi ett Indien, kom igen nu! <laughs> Nu.se <laughs> <laughs> ja, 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 ja. Nej, men det blir bra det. Fan, jag var i Karlstad. Det visste de inte ens vad Camilla en och Harry Nej, liksom. ja, just det, det. du sa ju alltså, det. det där var ju deprimerande. Ja, det Va? var det faktiskt. Jag kom ju hem igår och fan vad tung i huvudet hela dagen ja, ja. <laughs> var. Lite ja. Där. Den här är iskall också, stod i Svenska Dagbladet också. Va? Eh, eh, jag skriver eh, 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 jag vet det, fan alltså. Rysslands president Vladimir Putin har inte besökt sitt residens i Sochi sen i mars. Han är alltför rädd för att träffas av en ukrainsk drönare. Enligt en granskning av ryska oberoende pro projekt eller, eller projekt eller projekt eller jag vet inte. Tidigare har Putin tillbringat åtminstone en månad om året i sitt palatsliknande sommarresidens Svarta havet. Bland annat har han i många år traditionellt firat sin förmodade flickvän Alina Kabajevas födelsedag. Förmodade, i mycket jävla liksom... Ja. Det där är rena domernas värda tycker ja, alltså. Det är in... svenska dom. Ja. ja, och från TT också. Ja. Ja, visst. ja, men inte i år i alla fall. Putin ska ha allt mer nojig sedan Ukraina under fjolårshösten riktat flera drönarattacker mot Sochi enligt uppgifterna. En, en källa nära presidenten uppges ha bekräftat att Putin är rädd för sin säkerhet. Enligt eh, projekt har Putin till och med låtit demolera palatsets huvudbyggnad. Ja... Jag, jag vet inte. Residenset och Rutsch har eh, tidigare varit en av Putins främsta tillflyktsorter men även skådeplats för en rad toppmöten. Bland annat besökte USAs dåvarande president George Bush palatset 2008. Och, eh, frågan är ju om det där med Bush alltså. Frågan är ju om inte schimpansen har varit... Ja, vad där är... Fan vad tråkigt. Men, men ja. Mm. Jag vet det, fan, alltså. Jag vet Det, fan. det är en bra undran. Mm. Mm, ja, det kan man säga. Det kan man säga. Jaha, och Urban Alin kanske vill berätta lite om... Dels kan han berätta om när man försöker skicka fittfällor på folk mm. och, och, som skickar underlivsbilder och så. Det kan han berätta om. Och sen kan han berätta om uranaffärer med Lukashenko. Och sen kan han säkert berätta själv om att hamna på film i Vitryssland av olika anledningar. Han har många saker att berätta när. Det är möjligtvis därför han lyfter sin extra extralön. Och... Ja. Han bryter ju inte mot reglerna. Nej. Men jag skulle säga att eh... Ja, Han leder sig själv på sin egen Golgatavandring då? Om jag uttrycker mig som så. Det är nog så ja. Ah. Det är svårt att tro att han ska komma ut på topp. Det är inget brott mot reglerna att göra så. Alltså, Men flera andra för detta, växelledamöter ja. som idag också arbetar som ambassadörer har valt att avstå från inkomstgarantin. Det gäller tidigare liberalledaren Jan Björklund. Och det kan man väl... Jag vet inte riktigt vad jag ska säga om det där. Tidigare S-ledaren Håkan Juholt och M-ledamoten Hans Wallmark som nyligen utsätts till ambassadör i Danmark. Ja. Och han tillhör alltså det här utrikespolitiska... Ja. Council of Relations-gubbe alltså. Wallin alltså. Urban. Mm. CFR-gubbe alltså. Mm. Jo, det där... Är... Jag har fått uppfattningen av att det där har varit en djupa statens spelare länge. Med. Ja, det har, då? Det, har det, varit, det har det varit. Det här är ju skitlänge sedan han höll på med, med mm. Lukasjenko. Alltså. Och han bildade i bank med Lukasjenko också. Va? Mm. Så var det väl, ja. Ja, så var det. Ja. Mm. ja. Men det är ju inga som kommer ihåg det där. Längre. Då finns det alltid någon som kan påminna dem. om det. Är ja, men lite sant. Vi är ju Ja, ja. <laughs> Och Olof K där, han borde ju finansiera folkbildning tycker jag i alla fall. Han har, ägnat, han har ju mm. försökt ägna sig lite åt det. Mm. Och ja, det, det verkar ju smart i alla fall. Och, ja, ja, det tror jag nog på. Exakt. Det har varit en jävla bra Ja. Det där är lite udda. Måste jag säga. Mm. Och den här Madeleine McCann där, den som har misstänkt för det här eh, brottet då. Ja, han kan, oh, inte, kan en... inte dömas, men det borde väl i så fall, hur förändrar det situationen för Podesta-bröderna? Mm. DNC alltså. Mm. Ja. Man vet ju inte. Nej. Kanske de har av varit avlyssnade jävligt länge, DNC. Det kan man nog misstänka. Kanske det, de snatt, kanske det har snattrats för mycket på den tiden de inte hade fattat att de, de, de kände sig säkra. Mm. Så kan det nog ja. Faktiskt. Jaha, och, och som sagt den här Bolin Mm. Förtydligad information vad som gäller under höjd beredskap och hur den svenska totalförsvarsplikten är utformad. Och vad förväntan på varje boende i Sverige mellan 16 och 70 år är. Ja, konstigt. Och, och Northvolt no, 1, där gick, ett dotterbolag, gick i konkurs. Ja mm. konstigt, det var så mycket mixiga grejer hela tiden. Med miljardskulder och... Ja. Faktiskt. Och sen Kina hackade Verizon och ATT AT och ja, de har kanske kunnat planera en massa saker som påverkar då. Valet då till exempel. Men det då, den är en sak speciellt alltså med Verizon. och... och han var ju vd på Eriksson mm. Han är Hans Väsberg alltså. Mm. Och, och det var det som var så konstigt. Då skulle Verison då föreställa sig någon, någon form av konkurrens. Men det var inte så att man hade någon, någon kla, inlåsningsklausul på Väsberg Utan han Det är jättekonstigt ju. Ja. Hur gick det där till egentligen? Eller det är Werison? Ja men, det, ja, men det, är ju det är ju konkurrens i sin yttersta. De, de snodde helt enkelt Erikssons vd. Ja, du tänkte så alltså. Aha. Konkurrera ja. ut honom med. med ja. och, och när han skrev på avtalet för Eriksson för längre tidigare då alltså, då fanns mm. ingen sån klausul att han inte fick hoppa av till någon konkurrent. Nej, är äh, ja. ju ganska nya på, på det området. Då, ja, så. Ja, ja, precis. Alltså. Mm. Ja. Ja, lite, li, lite, lite som det där i materialrättsliga alltså, som de heller inte håller på med så mycket. Nej. Uh, uh. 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 De har haft lite otur med det genom, uh. genom åren. Ja, precis. Alltså. Mm. Ja. ja, jag vet inte fan alltså. En cyberattack kopplat till den kinesiska regeringen trängde in i nätverken hos en rad amerikanska bredbandsleverantörer och fick potentiell tillgång till information från system som de federala regeringarna använde för att rättsligt godkända avlyssningsförfrågningar. Och ja, enbart vid... rättsligt godkända sådana. Ja, ja, inte de andra alltså. Nej. <laughs> och det var bara de rättsliga de fick tag på. <laughs> Ja, jag vet inte faktiskt. då. samarbetar med FBI. Aj, ja, konstigt. Det är inte så att hela jävla Verizon är startad av ett gäng då som har varit under eller har utgjort topplocket på den djupa staten hela tiden. Det är man kanske kan att... säga att det, det kanske går, det kanske är på med är. Ja, men det kan man väl kanske också säga. Mm. Så alltså. Ja. Faktiskt och det, nu har jag haft mycket det, det, äldre det, än vad vi trodde. Det, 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 det är väl lite grann så där med... Med Huawei och i ja, viss mån version också. Att an, antingen så Ericsson går så an, Antingen så byter den djupa statens skrud. Ja. Eller så går den går under. Mm. Mm. Det är de två alternativen. Ja, det är bara det. Mm. Och då får man väl giss gissa vad det är för någonting då? Ja, och den gissningen gör man ju bäst på en medveten grund. Ja, ja, det går ju att titta. Nej? Ja, det här är ju liksom rätt så uppenbart nu. Det måste man väl ändå säga? Va? För den som håller på och är intresserad, ja, absolut. Ja. För den som fan inte ens vet vem kamelen är, nej. Det... nej. Det är rörigare än någonsin. Och det här med, med som Niklas påpekade då, att det här med att avlyssningsmekanismerna alltid har legat i privata händer och att regeringen får tillgång efter rättsliga beslut. Medan de här mm. privata händerna har tillgång hela tiden. Mm. Men kom igen nu för fan <laughs> i helvete alltså. Men jag kan inte Go, si go, go! Det går ju liksom inte att sitta här med blädderblock och tuschpenna och skriva med så här stora bokstäver. Och sen, ska ja, och, sen ska... som... och sen när, när liksom det kommer förvaltning och hela skiten och sånt där. Då, då ska, man sitta, ska jag sitta och säga då liksom. Ja ah, men de är jävligt bra alltså. Så, så, de är så smarta som fan alltså. Ja eller hur liksom. Så så lugn och fin nu ingen får jävla hjärnblödning. Oh. Oh. Ja. Ja ja ja. Det där är ju lite speciellt alltså. Mm. Ja det är ju hyfsat speciellt. Det kan jag hålla med om. Ja. Oh. Faktiskt, så den dolda industrin då, Tyfors, den dolda industrin har naturligtvis grävt, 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 grävt över hela jävla landet. Ja. ja. Och det är krut och det är liksom... Ja, det är krigsindustriprodukter. Ja. Är det inte jävla i kanonerna Alltså är det krutet i kanonerna. Ja. Ja, det, det är helt otroligt alltså måste jag säga. Faktiskt. Och vi får väl se vad, vad, vad den här som kommer hit och Kirk då, och sen den här Mille då, då, Milton. Ja. Vädrarna, ja. Ja, precis alltså. Mm. Ja, det är också med alla de här ovädren, alltså, det är också något som kommer upp mer och mer också. Ja. En fråga på detta, vad fan är, kan de styra mm. det kan de påverka det? Mm. Och det blir något liknande, sätter man så och kollar på det så blir det något liknande med H.A.I. Det är 80 år sedan de började ta patent på sådana här saker. Ja men alltså... Ja. Och jag menar hur svårt är det för att om nu det går att påverka och manipulera väder. Ja. I militären, skulle militären kunna tänka så intresserad? Mm. Nej, aldrig. Ja. Om det är nu är 70-80 år är militären börjar med det här. De mm. kanske har kommit fram till någonting som de inte har talat om för alla. <laughs> ja, ja, Jag vet, jag vet inte. Nej, jag vet inte heller det. Alltså. Nej, nej, men du borde ju veta mer än jag, för du har ja, mer militär bakgrund än vad jag har. Ja, ja. ja. Men ja. Det, det är inte det ens du vet, ja. då har de inte gjort nåt eller så har de inte sagt något Ja, det är det ena eller andra alltså. Ja, ja visst. Mm. Ja, jag blir ja. lite förfärad, Hör du, ibland. Ja Ja det, blir det. Mm. ja, det var helt förfärad nästan hela helgen faktiskt. Ja, men nu har vi kommit runt. Det var bra gjort av oss. Det var bra gjort av oss, ja precis. Mm. Och hur lång tid höll vi på då? 2.06. Det är ju lite kortare. Det snart, var men, ju ja. väldigt bra gjort ja, av oss. Vi har med så. jävligt mycket. Och det varit ju mm. rätt mycket om det här med. Man får nästan misstänka att det blir liksom ett, ska vi säga triumvirat då? Eh, typ yes. kineser, ryssar, och amerikaner i Sverige. Ja. Någon slags koalition eller allians. Ja. Ja, ryssarna finns ju redan där på Kuban Det är ingen snack. Va? Och kineserna verkar eh, gravt inblandade. <laughs> när de har eh, <laughs> fått eh, gamla byggnaden på, på Midlanda flygplats. och Vips så dök det upp. Jag vet inte om det här är. Det ser ut som att det skulle kunna vara planerat. Mm. Det ser inte helt oplanerat ut, det gör det. Nej, det gör det verkligen inte. Jag har sett händelser som absolut har verkat mer slumpmässiga ja. än det. Ja, mm. det här verkar inte dugg slumpmässigt. Nej, <laughs> men så faktiskt. <laughs> inte, det, inte det minsta. Nej. <laughs> Lämnar inget utrymme alls för slumpen. Nej, faktiskt. Det är... Men vi kan ha fel i det. Ja, det lär vi ju bli varse om vi säger som så. Ja, ja. faktiskt. Mm. Och så har ju byggt så helvetes långa kajer till de där tre båtarna som finns i Sundsvall. <laughs> mm. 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 Är det har de gjort också ja. Är det konstigt? Nej. Nej. Så gör man. Det är så, det, jag, så är det sen gammalt så gör man. Mm. Ja, det gör man. Faktiskt. Ah, det är ingen planering. Det är bara, bara du men. som är konspirationsteoretiker. Exakt. Yeah. Grand old man of i konspirationsträsket. En, yep, en mycket yep. omhuldad person. Minst av allt någon eh, privatperson utan en helt offentlig individ i varje ögonblick. Då, sådär, ja. Den mest offentliga konspirationsteoretikern i Ja, I alla fall i det här landet. Kan jag vara det, men, ja, men, det, var det. Ja. ja, och eh, som sagt... Eh, det här har sin gång. och eh, det kommer och det väller och det väller och det blir mer och mer och mer, och mer faktiskt. Mm. Så är det. Och ni så. ska ha det största och tack för visat intresse idag och ja nu är nu är det ju som ni förstår så att nu kan det rycka in här och då kan det komma när som helst alltså. Faktiskt. Ja. men jag tror inte det. Ja, ah, Jag tror det. Bli lugnt, kan ja, <laughs> jag ja, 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 det... amerikanska valet. Då, men... Ja, det tror jag inte. Men det... lugnet före stormet, där, Kalma kalma. Liksom då i... Lugn i ja. perspektivet. Men, men säg att det är, att jag... är fem dagar till, då. Kanske. Lugnt alltså. lugn, ja. lugn, lugn i perspektivet av att jag tror inte det blir en extra miss innan, innan valet. Ja, det får vi se. Det lär vi nog. Kamelen sitter ju kvar fortfarande i alla fall. Ja, visst, men det... det ja, men så. Det är så. Det blir bra. Ja, ni ska ha en Tack. fantastiskt trevlig piglördag, tycker jag i alla fall. Så hörs vi då senast på fredag. Tack ska ja, ni Hej, hej. Simma